jag ska uttrycka min tacksamhet för att jag får vara här. Jättekul att vara med och prata. Ja, men vad kul. Hela poängen med den här boken jag skrev är liksom försöka möta folk där de är. Liksom. Och jag har ju ingen egen podcast och jag vet inte var folk är någonstans och vad de är intresserade av. Men det vet ju du. Välkommen hit dock, får man väl säga, Erik Agner. Ja. Professor i praktisk filosofi. Yes. Har skrivit en bok som jag börjar lyssna på, How Economics Can Save the World. Exakt. Och skrivit massa andra saker också. Ja. Och varit ute och kört såna här TED-talks och massa coola grejer. Liksom. Ja, det är några andra. Om man ska ringa in dig kort, liksom, vad är det du är ute och predikar om? Ja, alltså jag är lite eklektisk, men jag har en bakgrund som filosof och nationalekonom. Och mycket det jag pratar om handlar om värdet av ett filosofiskt förhållningssätt och värdet av ett vetenskapligt förhållningssätt. Jag tycker att vetenskap och filosofi för det första hänger ihop ganska bra. Det är som två sidor av samma mynt eller två ingredienser i en ganska bra kaka i slutändan. Och de är båda tillämpliga. Det är kanske något man inte tänker på. Man tänker på vetenskap och filosofi som abstrakta och så här fjärmade från vårt dagliga liv och vår verksamhet i företagande eller hobby eller något sådär. Men poängen jag försöker göra gällande lite är att det här är viktiga grejer och de är direkt tillämpbara i våra liv. Och så försöker jag förklara det på olika sätt som man kan använda sig av de här insikterna i sitt dagliga liv. Mm. Jag gillar ju filosofi. Jag tänker mig att de som lyssnar är lite så här som jag, lite entreprenöriella, företagsamhet liksom så där, eller bara nyfikna personer som vill lära sig om livets mysterier. De kanske tycker att filosofiska rummet på P1 det är torrt och tråkigt och så vidare. Liksom. Men jag vill bara så här, om vi säger att filosofi, du får ju rätta mig om jag har fel, är liksom sökandet efter den universala sanningen på något sätt. Ja, det är en inställning. Okay, ja, jag skulle säga så här att filosofin handlar om de djupaste frågorna och de största och mest abstrakta liksom, frågorna. Om sanning, det är en av frågorna, men också om hur man ska leva sitt liv för att leva ett gott liv, hur man ska bygga ett bra samhälle, hur man ska relatera till andra, vad man har för ansvar och skyldigheter och sånt här. Och det där låter ju liksom extremt abstrakt. Va? Men sen om man tittar närmare på vad filosofer säger så är det ofta direkt tillämpbart. Och just nu har till exempel under en period stoikerna haft en storhetstid kan man säga i Silicon Valley. Så massor med människor i Silicon Valley tycker att de här stoikerna då, Seneca, Marcus Aurelius, som skrev för bokstavligen 2000 år sedan, alltså att de har viktiga insikter för hur vi ska bemöta motgångar. Det gör man ju, alla som har jobbat med företag, startups känner till motgångar. Va? Och det här att hantera motgångar på ett kreativt sätt är mycket viktigare på många sätt än att lära sig helt undvika motgångar, för det går inte. Och här har då filosoferna tänkt på det här. Och det är på ett sätt så märkvärdigt kanske att någon som levde för 2000 år sedan har insikter som är direkt tillämpbara i Silicon Valley. Men det är någonting med det mänskliga tillståndet som ändå är konstant över tid. Va? De projekt vi skapar och de relationer vi har och de ändamål som vi ställer upp för oss själva och sånt här. Allt det här är ganska konstant över tid. Och det är en insikt också som jag tycker är intressant. Mm. Men han Aurelius där exempelvis och stoicism, är det inte lite så här bara att alltså den här generella så här, meditationen, visst kallas det The Meditations eller något sånt texten, texten heter det en del av texten. Ja, men just så här att liksom finna lugn och vara lite sansad och om man nu ska vara manlig och kvinnlig här, lite mer åt det manliga hållet kanske och inte bli så känslostyrd. Eller tänker jag fel? Lugn är ett centralt begrepp i detta och mycket handlar om hur man ska finna lugnet i liksom en stökig omvärld. Seneca pratar om att gå på badhus här och bada. Det var tydligen väldigt stökigt. Folk knuffas och bråkar och sådär. Och då är temat är så här, hur förblir man lugn? Jag tänker mig att han Caesar hade en privat badplats. Ja, säkert. Och temat här är inte då att man ska helt undvika känslor. Det är inte att man ska helt undvika liksom rikedom och makt och sånt där heller. Det är inte liksom en asketisk föreställning detta, utan det handlar om hur man kan välkomna sånt som händer men inte bli en slav under detta. Så ett tema då är så här att om man reagerar väldigt starkt, väldigt känslomässigt på sånt som händer runt omkring en, så blir man avhängig andra människors beteenden på ett sätt som gör oss till en slags slav under andra människor. Så det här att inte reagera på allting som händer, inte studsa på allt som händer runt omkring en, det är ett sätt att liksom leva ett gott liv då, att behålla lugnet i stormen. Kanske låter trivialt när jag säger det sådär, men det är ändå rätt insiktsfullt tycker jag. Men är det inte det som filosofi är på något sätt, att försöka ta det här stora mysteriet och paketera det i en liten slogan?
Ja, som man kan ta åt sig också. alltså en slogan kan ju vara 4000 sidor lång. Ja, det kan det vara. Så att ofta är det ju inte helt enkelt att formulera vad filosofer har sagt. Och nu förenklar jag ju förstås. Men kärnan ändå i stoikerna är ofta, kan man säga, är det här strävan efter lugnet. Inte frånvaron av känslor. Alltså det är inte fel på känslor, men man ska inte vara helt styrd av känslor, är tanken. Ja, men det känns ju väldigt aktuellt på ett sätt liksom, i den värld vi befinner oss i. Men jag tänkte bara för lyssnaren att förstå här vad vi håller på och försöker göra här i det här samtalet och varför jag bjöd in dig. Jag tänker mig, för du pratar ju mycket om liksom, lycka, mening, pengar, skärpunkterna mellan filosofi, ekonomi, den typen av saker. Och den här boken handlar ju liksom om ekonomisk styrning egentligen till stort ju. Så att jag tänkte både på individnivå, på entreprenörsnivå, men också kanske längre fram i samtalet på någon typ av samhälls- och global nivå. Absolut. Hur vi ska tänka kring ekonomisk styrning då exempelvis i det här scenariot när AI blir allt mer kompetent. För där finns det ju många diskussioner att grotta i, och i början av din bok så diskuterar ju du lite grann det där också kring fattigdom och om man ger liksom en cash handout där som du säger. Visst. Vad ska man låta den här personen ta ansvar för de pengarna och så vidare liksom. Ja, låter toppen. Så det är min inringning. Ja, bra. Vad vill du börja? Ja, vi kan börja med det konkreta kanske då. Du pratade om pengar, va? Ett tema som man kan diskutera både från ett ekonomiskt, från ett filosofiskt perspektiv. Innan du drar igång. Vad är pengar bra till? Ja, det är en bra fråga, men jag tänkte, blir man lycklig av pengar? Det är väl den universala frågan? Ja, det blir man. Ja, det blir man. Det sägs ju ofta så här att man inte kan köpa lycka för pengar, och så här, men det är inte sant alltså. Det finns forskning på det här som går tillbaks 50 år minst. Och bland nationalekonomer som har på med detta så har det aldrig funnits någon tvekan om att man kan köpa lycka för pengar. I alla fall om man inte har så mycket. Så ligger man under liksom medianen eller någonting, under mittpunkten i samhället, så är det man hittar tydliga positiva effekter av pengar på lyckan. Sen finns det ett samtal om vad som händer när man blir rikare då. Så människor som är extremt rika, blir de lyckligare om de får mera pengar? Och den grundläggande insikten där har att göra med det som nationalekonomer kallar för minskande marginalnytta. Alltså att man får mindre effekt av någonting ju mer man får av det. Och det är det vi ser här. Att har man väldigt lite pengar så blir effekten på lyckan stor. Har man väldigt mycket så blir den mindre. Men just nu ser det ut som att den är positiv över hela inkomstskalan. Så oavsett hur mycket man har så blir man lite lyckligare. Så upp till Elon Musk-nivå? Ja, det är hela vägen. För det finns ju annan data som jag har hört är liksom att det finns någon typ av, och du pratar om det i boken också, scarcity. Och sen så har du någon typ av nollpunkt och sen har du liksom en abundance egentligen ju. Ja, med knapphet då, att man har lite... Ja, men jag tänker väl liksom just kring känslan av att det saknas någonting som är den här scarcity-biten. Nej, men precis, så liksom. känslan av knapphet, den här känslan av att man inte har tillräckligt. Och den kan ju också Elon Musk ha och ha förmodligen. Men den kan uppstå precis vad som helst, precis. Och den kan uppstå inte bara när det gäller pengar, utan den kan uppstå också när det gäller tid. Så många människor som jobbar väldigt mycket, kanske uppskattar att jobba, tycker att det är kul och medvetet lägger väldigt mycket tid på det. Men sen kan man nå en punkt när man börjar liksom få ont om tid till allting. Och det kan vara svårt och det kan påverka vårt subjektiva välbefinnande. Men vad jag skulle säga om pengarna också som är intressant är just det att även om man får mer lycka ju mer pengar man får, oavsett liksom vad man är på inkomstskalan, så betyder inte det nödvändigtvis att man ska eftersträva mera pengar. För att vart efter effekten av pengar går ner så kan det finnas många andra saker som ger bättre utfall om man investerar i det. Så tid till exempel, apropå knappheten i tid. Den känslan av att man har tid, möjligheten att improvisera, möjligheten att ha fritid, att umgås med sin familj och sina vänner och sånt där. Det blir relativt sett mycket viktigare än pengarna när det gäller att generera lycka vartefter. Så om frågan är så här, hur får man ett gott liv, så är en viktig ingrediens att ha pengar. Det ger frihet och möjligheter och trygghet och en massa positiva saker för en människa. Men det vore ett misstag att i alla lägen försöka maximera rikedomen eller pengarna som man har. För det finns många andra värden som också spelar roll för oss. Men jag tror just om vi tittar på samhället idag så blir det ju många som blir triggade. Liksom man ser folk som de åker till Saint-Tropez och är där liksom och festar loss. Apropå barn och lycka också kan vi komma till. Jag som har barn kan ju inte åka dit. Nej, just det finns gränser. Men det känns ju som att gräset är alltid grönare liksom, på något sätt. Oavsett. Det är lite den mänskliga faktorn. Visst.
Sen det här att åka till Saint-Tropez och Dubai och sånt här, det är säkert jättekul alltså. Men det är inte nödvändigtvis roligare än andra saker man kan göra. Och människor som lever på det sättet är inte nödvändigtvis lyckligare än människor som lever på andra sätt. Och du och jag kanske inte skulle vara lika lyckliga som andra är när man lever på det sättet. Och så där. Jag tror att det finns en väldig tendens att jämföra oss med andra, att se, har jag lika många följare som de andra? Reser jag lika mycket? Har jag lika snygga kompisar? Har jag lika roligt? Ser jag lika glad ut på bild? Och, sådär. Och det här är en faktor som man också har studerat ganska omfattande då, och som visar sig vara starkt negativ för det subjektiva välbefinnandet. Om vi lägger för mycket tid på att jämföra oss med andra så kan vi bara i slutändan framstå som otillräckliga. Och det där är något väldigt negativt. Det här är också liksom en insikt som man finner i stoikerna. Det här att man ska fokusera på det man själv har och det man behöver och det som är bra för mig, snarare än att gå omkring och jaga rikedom eller uppskattning eller berömdhet eller vad det nu kan vara då som man är ute och jagar efter. För allt detta som vi gör jämt relativt andra, så här ambitionen att ha mer än någon annan, den gör vår egen lycka avhängig andra människors beteenden och lycka och framgång och sånt där. Och det är ett misstag om man vill leva ett gott liv. Jag tänker mig att motsatsen där till avundsjukan och jämförelsen, det är väl lite grann tacksamheten. Ja, tacksamheten, att vara nöjd med det man har. Det är en sån här gammal dygd. Va? Ja, men exakt. Och sitta ner där och Siddhartha och snigla på huvudet och avsäga sig rikedom och så vidare. Liksom. Ja, och det ligger också lite i det här lutheranska, tror jag. Det här att vara nöjd med vad man har och inte försöka för mycket. Och den som gapar efter mycket mister ofta hela stycket. Är vi bra på det här i Sverige då, jämfört med andra länder, tycker du? Jag tror inte det. Det finns i vår historia lite det här med jantelagen. Och den har ju på luckras upp lite grann. Ja, jag tror att det har luckrats upp ganska mycket. Om man tittar på traditionella medier eller sociala medier så är det såna här oförblommerat skryt. Det är ju mycket vanligare. Och det är ju toppen. Alltså, det är ju helt okej för mig. Alltså, ja, men det är ju backbone för hela den sociala medieindustrin. Och på LinkedIn där vi kommunicerade så det är ju själva grejen. Du tar den snyggaste bilden när du står på ditt TED-tak och visar upp det. Exakt, och detta är inte en kritik av människor som har bra saker som händer och som berättar om dem och sådär. Det är mer som en påminnelse att när vi tittar på Insta, om man öppnar Insta i mitten av juli så är ju alla på Bali eller på dejt eller med vackra barn eller i solnedgången och så här. Och om man lite naivt då tror att det här är någon slags genomsnittsbild av hur alla människor har det, så kan det ju framstå som att vårt liv liksom verkligen är undermåligt. Jag var i Gävle. Men det är ju inte det. Ja, precis. Jag var i sommarstugan, lite primitivt, va? Åt makrill i burk ibland. Men det är okej. Så att det är mer en påminnelse om att det vi ser på sociala medier, det är inte liksom hela världen, och det här att försöka leva våra liv i tävling med andra kan ofta vara ett misstag. Tävling kan också vara positivt. Det är inget fel med att försöka tävla i företagande eller sport eller vad det nu kan vara. Va? Men det kan gå överstyr, och det kan vara värt att påminna oss om ibland att allting inte är en tävling. Nej, men jag tänker man kan använda det som ett verktyg om man vill, så att säga. För det har ju, om man driver företag exempelvis, då går man ju igenom olika faser. Ibland är du sjukt taggad och motiverad, och ibland är du bara med. Varför håller jag på med det här överhuvudtaget? Liksom. Att jämföra sig då med, men fan, de här går det ju så himla bra för. Yeah. Vad gör de? Och börja liksom nysta där i smärtan. Gör ju också att du kan göra någonting åt din egen situation. Och det är applicerbart på individen också, såklart. Liksom. Men du ska ju inte liksom indulgea och grotta ner dig i den där smärtan för mycket, för då blir det ju bara då blir man ju handlingsförlamad istället. Visst. Och det här väcker frågan om vilka uppoffringar vi är beredda att göra. Det här tror jag är liksom helt centralt egentligen för att leva ett gott liv och för att vara framgångsrik. All form av framgång kräver uppoffringar. Man kanske vill ha liksom rikedomen och berömmelse utan att göra insatsen, men det finns ju liksom inte, det går ju inte. Ja, det är någon Kardashian-grej då, fast de lägger nog väldigt mycket tid också på sina filter. Massor, och de oroar sig säkert en väldig massa om hur de ser ut och hur de rör sig i offentligheten och vad de har på sig och sånt där. Och än en gång då, det är inget fel med det, men just vad som är viktigt tror jag från ett personligt perspektiv, oavsett om vi pratar om hur vi ska leva goda liv eller hur vi ska vara framgångsrika i vårt företagande och vårt entreprenörskap och så här, är den här medvetenheten om att uppoffringar är nödvändiga. Och beredskapen för att göra de här uppoffringarna. Man kan inte både vara i Dubai hela tiden och festa och bygga liksom framgångsrika
företag. Man måste vara beredd på att offra saker. Och det kan vara allt möjligt. Det kan vara att offra pengar, att investera pengar. Det kan vara att offra tid, att lägga långa helger, långa dagar och så där på det här arbetet. Det kan vara uppoffringar i termer av vilka resor vi gör och sånt där. Och det är nödvändigt att göra den här sortens uppoffringar ibland. Jag tänker just i Dubai, där finns ju en stor företagsscen där också. Ja, det är klart. Man kan vara där och jobba. Liksom. Du kan både jobba och bada där. Man kan inte bara hänga på stranden och vara framgångsrik samtidigt. Nej. Men jag tänker just det här på, apropå liksom ekonomin och jag menar, Sverige har ju liksom med gamla Jante, vi har vår industrisemester nu som vi trillar ut ur, som ändå är ett ganska jämnt playing field. Alltså liksom höginkomsttagare, låginkomsttagare generellt sett har ju ganska mycket ledighet nu under sommaren jämfört med kanske, om vi tittar specifikt om vi tittar på USA eller den typen. Liksom. Och sen så har vi ju ökade klyftor i samhället som kommer hit också. Ja. Jag tänker bara liksom det här med alltså, vad är framtiden på väg här jämfört liksom, Sverige internationellt om man säger så? Tänker du på ojämlikheten just eller semestern? Ja, men alltså det är ju trenden och hur det påverkar mening, lycka, ekonomi, samhället egentligen. Ja, det kan ha lite olika konsekvenser tror jag. Så vad det gäller ojämlikhet då, eller om man tänker på differensen mellan de rikaste och de fattigaste, så har den ju ökat. Det är klart att en sån trend har vi ju sett. Är det bra eller dåligt? Är det liksom någonting som vi ska välkomna eller är det någonting som vi ska försöka undertrycka? Ja, det finns positiva och negativa aspekter med detta som mycket annat. Då. Så ojämlikhet kan ju vara bra i den mån till exempel som det stimulerar till företagande och aktiviteter och sånt här. Va? Många människor bygger företag delvis för att man hoppas att man ska kunna tjäna massa pengar och sen göra roliga saker för dem. Och så här. Och då måste det finnas någon slags positiv konsekvens av att göra den här sortens insats. Sen ska man också vara medveten om att ojämlikheter speglar val. Så i mitt fall då så jag funderade på att läsa internationell ekonomi när jag började plugga på universitetet. Men sen valde jag att läsa filosofi istället. Blev jag ekonom ändå då liksom. Men jag valde bort möjligheten till att tjäna stora summor pengar i min yrkesroll. Och jag valde det här filosofiska livet för att jag ville ha det här livet. Nu tjänar jag mycket mindre än vad jag hade gjort om jag hade valt en annan karriär. Och vad många av mina klassiker då, eller kanske gör. Men det är ett val och det är inte nödvändigtvis ett problem att andra har valt en karriär i finansvärlden och jag har valt det här. Jag har inte ångrat det. Nej, men det är väl den här klassiska också, de här liksom 20-åringarna som sitter och filosoferar, dricker rödvin men sen inte har några jobb. Det är väl den klassiska nidbilden av... Det är ju inte sant. Alltså filosofer får jobb. Filosofer generellt är väldigt skarpa och välutbildade och det går jättebra för dem i företagsvärlden. Så att nidbilden stämmer inte. Nej. Men det är sant att vi måste ju välja om vi vill ha de där långa samtalen hela nätterna eller om vi vill gå och lägga oss och vi kan gå upp på morgonen och handla aktier mot Japan eller något sånt där. Så att i viss mån är ojämlikheter en reflektion av val. Det är också liksom ingenting man kan invända emot egentligen. För mig är det värdefullt att ha fritid och kunna läsa böcker och sånt där. Det är mycket mer värdefullt än att ha fler miljoner på banken. Jag vet inte vad jag skulle göra med. Det bästa vore väl en kombination där mellan miljoner på banken och tid att läsa böcker. Ja, visst ju. Men om alla kunde ha allt, va? Så ännu bättre. Men nu är det ofta inte på tapeten. Då. Men sen kan ju ojämlikhet ha andra negativa konsekvenser också. Det tror jag är viktigt att uppmärksamma detta. Så en konsekvens som man kanske inte behöver bry sig så mycket om är det här med avund. Liksom, att det finns de som är fattiga som är avundsjuka på de som har mer och sånt där. Säg att vi liksom sätter en parentes runt det är inte så viktigt. Men en annan grej är att i väldigt ojämlika samhällen så kan vissa människor utöva makt över andra. Just det. Så vad vi ser i USA och vad vi har sett i Sverige också är att om man har tillräckligt mycket pengar så kan man utöva en viss slags inflytande över politiker. Till exempel, som jag driver ett stort företag och har jättemycket pengar och så kommer det en massa uppstickare. Då kan jag skapa en bättre produkt och konkurrera ut de här uppstickarna. Eller man köper upp dem och lägger ner dem bara. Ja, det kan man göra också. Men ofta är det billigaste att köpa några politiker som skriver om lagen. Så att det inte går att bedriva den där verksamheten. Och det här ser vi ju hela tiden förstås. Och det är individuellt, rationellt för rika människor att undertrycka konkurrens på det här sättet. Det är mycket billigare att köpa en politiker än att konkurrera ut alla andra liksom, nya företag. Och det där är destruktivt. Men det ser vi väl mycket, skulle jag säga, förlåt om jag avbröt, men det ser vi ju väldigt mycket i Europa nu. Ja, visst, där det är säkert. mycket compliance och mycket regelverk som kommer in i de allra flesta industrierna.
Vilket gör att de här stora företagen, jag menar jag som har jobbat i vår byrå i ett tag, jag menar vi har ju koll på de här grejerna. Ja. Vi har kapacitet att gå igenom de certifieringarna och sätta oss in i de processerna. Men en liten nystartande in i den här nischen har ju inte de möjligheterna. Just det. Och det gäller ju egentligen alla industrier nu i Europa och det påverkar ju nystartandet av bolag. Ja, det här kan ju du mycket mer om än vad jag kan givetvis, men det här låter ju precis rätt. Alltså, vissa former av regelverk är relativt lätta att hantera om man är ett stort företag. Om man anställer en advokat så sätter man en på det där jobbet och sen är det gjort. Medan ett litet företag kan ha mycket svårare att leva upp till de här kraven. Så det är en slags grej. Sen kan ju människor med stora pengar göra andra saker också. Det har vi sett framförallt i USA men också i Sverige. Alltså att om man är tillräckligt rik så man kan köpa Twitter och använder det som sin egen megafon, då får man inflytande över människor på ett sätt som är illegitimt. Alltså i bemärkelsen att det är en slags godtyckligt maktutövande som människor har svårt att värja sig för. Så att det finns negativa konsekvenser med väldigt stora ojämlikheter. Och målet är väl att hitta någon slags balans. Sen det finns ju också något som nationalekonomer pratar om oftast med det här med externaliteter, liksom konsekvenser på tredje part av ekonomisk aktivitet. Ofta är den ju positiv. Om du hittar på någon ny grej eller någon ny pryl eller bygger en ny hemsida eller en ny app och andra människor använder den, så är det liksom en positiv konsekvens för människor, speciellt om det är gratis. Och sådär. Men sen finns ju ekonomisk verksamhet som är negativ och klimatförändringen är ju en sån grej. Va? Det är en negativ extern effekt även på människor som inte har dragit nytta av den ekonomiska aktivitet som genererade de här klimateffekterna. Och det är också någonting som man kan legitimt kritisera och kanske i viss mån kompensera för. Nej, men jag är ju kapitalist. Men jag sitter ju ofta och trillar in på ämnen kring liksom fördelningspolitik och liksom den typen av frågeställningar som svensk. Men jag tycker bara liksom att den skärpunkten är väldigt intressant. För att jag menar, precis som du säger, företag går ju ut på att skapa någonting som gör livet enklare för den som vill betala för tjänsten eller produkten. Det är ju liksom själva konceptet. Visst. Vilket gör att innovation drivs framåt och om man har lyckats då som Jeff Bezos skapa en struktur där du egentligen i en app kan välja en produkt och den kommer dagen efter framför dörren. Visst. Det är klart att han är värd kompensation för det. Sen kommer du in på just det här den här mobiliteten mellan, så att säga, är du längst ner i hierarkin respektive högst upp? Hur lätt är det att åka upp och ner där? Eller finns det en inlåsning i det systemet? Ja. För att jag menar, är du född fattig men driven så ska du ju ändå kunna komma högt upp, tycker jag. Det är något man kan bry sig om, det här med mobiliteten. Liksom, hur lätt är det? Om För det finns ju vissa som är nöjda att vara där nere och liksom känner tacksamhet och är nöjd med det och så vidare. Och sen så har du ju de som verkligen vill dit. Och kan man inte där, då kan det ju vara en frustration och då blir det kriminalitet exempelvis, så att man inte känner att man kan ta plats i det systemet. Liksom. Det är ju en väldigt rimlig fråga det här. I vilken mån är det möjligt att röra sig över klassgränserna om man vill? I vilken mån finns det hinder som bygger på kanske genus eller etnicitet eller något helt annat som gör det svårt för de som vill röra sig? Och där kan man väl också säga då att bland de som rör sig i de övre skikten, som är uppväxta i de övre skikten, så kanske de inte vill ha så mycket mobilitet. Va? De vill inte konkurrera med smarta människor från andra samhällsklasser och sånt där. Och det är ju något man kan ha ett öga på i alla fall. Finns det några exempel eller spaningar kring just det i din forskning? Jag har inte själv tittat så mycket på ojämlikhet och mobilitet, ska jag säga, men det är ju stora teman inom forskningen då. Inom den nationalekonomiska forskningen, men också inom filosofin, just det här med ojämlikhet och rättvisa och tillgänglighet, mobilitet. Det är sånt som filosofer är intresserade av. Jag kollade på Stanley Kubricks Eyes Wide Shut. Ja. Vi såg den när den kom för 20-30 år sedan, eller vad? 99 kom den. Du har sett den? Nej, jag har missat den. Det är så här, okay. Ja, men den handlar ju om, det är lite så här Illuminati, men så hemliga society liksom med maktens män respektive någon som råkar få insyn där och sen så blir det liksom hot. Det är väldigt, den funkar ju fortfarande väldigt Epsteinsk i sin, så att säga, manipulativa maktens korridorer struktur. Visst. Men just det här apropå att hindra smarta människor från att komma upp till vad det nu kan vara, Svenska Akademin exempelvis. Eller andra strukturer. Det är ingen fråga, det är bara
en tanke. Ja, nej, jag håller med. Det är något som är värt att titta på. Och det har att göra med också liksom kapitalismens framtid. Så ibland så hör man folk ställa liksom jämlikheten mot kapitalismen och så här. Men det är inte riktigt så enkelt. Då. Delvis är det här som jag var inne på, att människor med väldigt mycket pengar kan sätta käppar i hjulen för att stoppa företagsamheten, för att det är enklare för dem att stoppa dig än att bygga ett bättre företag och sånt där. Och det måste man vara lite uppmärksam på. Sen är det här liksom människors möjligheter att delta i olika processer. Demokratin måste ju vara formulerad så, måste vara organiserad så att alla har möjlighet att rösta, att alla har möjlighet att bli politiker och så vidare. Där tappar jag tråden lite. Jag känner att det var något annat jag skulle säga. Men, men det är okej, vi dricker kaffe. Men jag tänker på just när med demokratin, känns ju som att den håller på vissa fronter urholkas till viss del också. I vissa länder så har de ju det här vad de kallar för gerrymandering, och liksom de väljer lite distrikt och hur de räknar, och det är popular vote och annat så att säga. Och det är väl lite samma sak där då, att man får intrycket att en del politiker inser att det är ganska svårt att driva den politik som man vill driva, samtidigt som man får röster från medborgarna. För många medborgare gillar inte den politik som man står för, och då är det lättare att bygga om valsystemet, att göra om valkretsarna och sånt där för att hålla sig kvar, än det är att övertyga befolkningen om att rösta på en. Och det där är ju liksom uppenbart legitimt då. Och det är ett hot på sikt, inte bara mot demokratin utan också mot marknaderna faktiskt. Och det var det jag tänkte säga, just att den här extrem ojämlikhet och den laglöshet faktiskt som kan följa av detta, när väldigt rika människor köper sig fria från det juridiska systemet och köper sig den lagstiftning de behöver och sånt där, är ett hot inte bara mot människors välfärd, fattiga människor och demokratin, utan det är ett hot också mot själva kapitalismen, som förutsätter att alla har i viss mån en jämn spelplan. Va? Kapitalismen bygger på privat egendom, det bygger på att du äger ditt och jag äger mitt, och staten respekterar och försvarar din rätt till att ha din egendom. Kapitalismen bygger på att staten har ett system för att överföra egendom, så du och jag kan byta tjänster mot pengar eller vad det kan vara. Och om det där börjar ruckas upp för att väldigt rika människor köper sig fria från de spelregler som gäller oss andra, då riskerar liksom hela det kapitalistiska systemet att kollapsa också. Så att i den mån man har skäl att vara orolig för över ojämlikheten och så vidare, så är det inte bara för demokratins skull, utan det är också för marknadernas skull faktiskt. Och det är ju lite intressant med tanke på kapitalismens hemvist i USA där det känns ju som att det är ju mer regel än undantag att du köper dig fri från rättslig påföljd. Tills det inte går i massmedia, tills du har blivit så besudlad där. Liksom. Ja, och det här har ju blivit väldigt tydligt nu under den senaste administrationen, just att Trump hittar på någon anklagelse mot universitet eller företag, och sen erbjuder han företagen och universiteten att köpa sig fria från den här anklagelsen. Väldigt stora summor pengar. Så om företaget donerar pengar då till hans bibliotek eller till hans verksamhet eller till hans, vad det nu kan vara för politisk fond eller hans företagen och sånt där, så drar han tillbaks anklagelsen. Och det där är ju ett sätt att undergräva inte bara demokratin utan marknaderna. Plötsligt handlar det att bli rik på en marknad mer om att köpa sig fördelar från regeringen än det handlar om att leverera en bra produkt, något som konsumenter vill köpa och betala för och uppskattar och så vidare. Och det här är ju ett hot mot kapitalismen, lika väl som ett hot mot demokratin. Men jag tänker liksom, hur skyddar vi Sverige från den typen av strukturer, eller pågår sånt här också? Ja, alltså processerna pågår ju här också. Sverige har ju ojämlikhet. Och jag tänker, det finns ju de här old money-företagen som har varit med för alltid. Generational wealth. Som och det finns ju familjer som äger väldigt mycket pengar. Och familjen Wallenberg dyker upp nästan oavsett var man tittar, så är familjen Wallenberg där. De var med i Turkiet när Sverige skulle förhandla om NATO-medlemskapet. De är i Nobelsammanhang. De dyker upp i Ingenjörsvetenskapsakademin. De finns lite här och var. Och på många sätt är nog deras närvaro positivt. Det har nog varit positivt för Sverige och företagandet. De har nog hjälpt att bygga, eller jag vet att de har hjälpt att bygga Sverige som en stark och stabil industrination och sånt där. Men det är ändå sant att de har en väldig makt i bemärkelsen att om de ville dra ut alla pengarna
och kasta dem i sjön, eller om de över natt bara blev nazister eller något och ville sabotera, så skulle de kunna göra detta. Och det här är i alla fall potentiellt då ett hot inte bara mot demokratin utan mot marknaden. Så även då, alltså, vi som uppskattar marknader och som är övertygade om att marknader är maskineriet som genererar rikedom och så vidare, vi ska vara lite uppmärksamma på hur de här klyftorna uppstår och på vilket sätt de kan användas. Och det är värt att gardera sig lite för den här sortens avarter då, som man kan se. Du nämnde ju innan att för lycka och mening där så är ju pengar en koefficient. Vad har vi mer för verktyg i verktygslådan mot mening och välbefinnande? Ja, vad är det för faktorer som spelar exakt. roll? Alltså, så pengar är viktigt då, inte i sig själv förstås, utan för att pengar är någonting som man kan byta mot en massa bra saker. Ja, men det ger ju frihet. Frihet, Det är väl det som är... trygghet, va? Den här lyxen att inte behöva oroa sig för hur man ska betala sina räkningar i slutet av månaden och så där. Det ger dig en väldig massa frihet att fundera på bra spännande saker som stoikerna kanske, eller vad det kan vara. Så det är ju jätteviktigt. Sen finns det en massa psykologiska faktorer som spelar roll. Vi pratade om det här med jämförelser med andra och sånt här, vad man har för ambitioner och sånt. Det är väldigt viktigt. Men sen när det gäller liksom externa faktorer då, så är sociala sammanhang någonting som forskarna har tittat mycket på. Att ha vänner, att ha relationer, att kunna umgås med sina vänner, den här sortens faktorer är extremt viktiga. Fritid spelar roll. Det hänger ihop med friheten förstås. Att ha frihet, plocka upp en roman på morgonen och läsa den under dagen. Alltså den där sortens grejer. Att kunna jobba när och var man vill. Ja, kunna jobba när och var man vill. Så här, autonomi och självbestämmande och autenticitet. Där att kunna leva ett liv som man känner ligger i linje med ens värderingar. Sånt där spelar en väldig roll. Så fokuserar vi bara på pengarna så missar vi en massa saker som är extremt viktiga för vår lycka. En annan faktor som jag tycker är lustig själv, det är det här med naturupplevelser. Så det här är ingenting jag har forskat på själv då, ska jag säga, men folk som gör detta säger att en naturpromenad på även bara liksom 20 minuter ger tydliga mätbara konsekvenser på välbefinnandet och närminnet och kreativiteten och såna här chockerande starka effekter. Om det fanns en tablett som vi kunde ta som gav oss samma effekt så skulle vi ta den allihop alltså. Men en 20 minuters naturpromenad gör samma. En 20 minuters promenad i stadsmiljö har inte samma positiva konsekvenser. Men att gå i en park och gå en sväng runt Humlegården eller Djurgården har det. Och det här är ju något som är tillgängligt för nästan alla. Nästan alla människor kan ta 20 minuter någon gång under dagen. Och det är lite så här paleo-filosofi där på något sätt. Ja, det är lite tillbaka till naturen, eller tänker du. Så här, ja, visst. Och det här är ju spektakulärt just för att det är så tillgängligt och för att nästan alla kan göra det. Sen gör jag det själv. Nej, det gör jag inte. Nej, det gör du inte. Jag promenerar till jobbet och jag går genom Djurgården och så jag får de här promenaden morgon och funkar även på vintern, tänker jag, när det är som mest bedrövligt. Vad jag vet så funkar det även på vintern. För man märker ju nedstämdhet. Bara det liksom, nu har det ju varit jättefint väder här. Soligt och blå himmel och fåglarna kvittrar och träden blomstrar och så vidare. Men det kan ju vara en slaskig skitig dag och du får det här med molntäcket. Sen är inte vädret så stor faktor som många människor tror. Om man frågar människor som bor i New York, så här, skulle du vara lyckligare om du bodde i Kalifornien där solen skiner hela tiden? Så tror de att de skulle vara väldigt mycket lyckligare och mer lyckliga än de faktiskt blir när de flyttar till Kalifornien. Men själva naturupplevelsen verkar vara viktig. Så det är en grej man kan ha med sig. Själv tycker jag att jag sitter ju ofta och skriver då. Och skrivandet är lite irreguljärt, får man ska säga. Ibland går det undan, men ibland sitter man där och stirrar på skärmen och så blir skärmen svart. Sen ser jag att jag har suttit i 7 minuter och inte tryckt på en knapp. Då kan man faktiskt precis lika gärna ta med sig en anteckningsbok, gå en sväng och sen sätta sig vid datorn igen. Så jag försöker inkorporera detta i min rutin, men jag glömmer hela tiden. Skriver du varje dag? Jag försöker skriva varje dag, någon timme i alla fall. Det är svårt att få till, men att skriva böcker tar en väldigt tid. Det kräver en väldig koncentration och det enda sättet att få det gjort faktiskt är att konstant skriva lite. Har du som en timeslot i kalendern då? Ja, så jag har på morgonen ofta mellan 9 och 10 eller 9 och 11 beroende på hur mitt övriga schema ser ut. När barnen är i skolan? Precis, och så försöker jag ha en kopp kaffe och stänga av allt annat. Det är väldigt sällan som det händer saker som är så akuta så jag måste hantera dem samma
timme. Och skulle det vara så är det någon som kan hitta mig på jobbet. Om de blir sjuk så kan de hitta mig. Liksom. Men e-post och sånt här som jag får behöver sällan besvaras samma ögonblick som jag får dem. Så att detta är görbart. Det sägs att det är bara amatörer som sitter och väntar på inspiration. Jag tror säkert att det är sant. Alltså, att det funkar så. Jag tänker just på det här med fattigdom som du öppnade i din bok. Du pratade om vad var det, din mormor och mamma och krigstiden och att de inte hade så mycket. Jag tänker borta återigen då, i USA så håller de ju på att illegalisera. Vad säger man? Kriminalisera. Kanske för English. Tänker du på hemlöshet? Exakt. Och sånt där? Ja, precis. Så nu när vi pratar så har ju Trump precis rekryterat militären för att jaga ut hemlösa. Precis, så de vill ju verkligen istället för att se de här människorna som personer som av olika anledningar hamnar utanför och som man kan hjälpa på ett eller annat sätt, så är det verkligen så här, nej men ni har gjort fel, bort med er. Ni får inte vara här och förstöra vår stadsbild. Ja. Hur ser filosofin på det här? Vi kan börja med det ekonomiska kanske då. Ja. Så det är en policyfråga förstås, som man ska göra med människor som inte själva har någon lägenhet och som sover utomhus och som kanske inte har någon fast adress och sånt här. Och vad forskningen pekar på då är att överväldigande så får de här människorna det väldigt mycket bättre om man erbjuder dem pengar och eller någonstans att bo. Det finns undantag då, som människor som har väldigt svåra psykiska problem till exempel. Kan inte Men jag tänker att det finns forskning på detta. Ja, ja absolut. Och det känns ju också medmänskligt på något sätt. Ja. Alltså, varför väljer man den här linjen då utifrån en ekonomisk princip? Ja, nej, men så att den här sortens forskning har bedrivits i decennier nu. Man ger hemlösa människor pengar och man ger dem möjligheter att liksom rycka upp sig själva och etablera sitt liv och sånt där. Det har prövats i Finland, det har prövats i USA på olika ställen, i Kanada. Och överväldigande då så är slutsatsen den att fattiga människor inte är mindre ansvariga än vi andra. Får de mer pengar så lägger de det på saker som mat och husrum och sånt där. Och eftersom själva hemlösheten är så dyr, om man tar hänsyn till vad det kostar i polisinsatser och sjukvård och allt annat då som behövs för att hjälpa de här människorna att inte dö under vintern och så vidare, så är det slutsatsen är då normalt att det är billigare att ge dem pengar så de kan hyra en lägenhet än att komma dit i efterhand och sopa upp med ambulanser och polisinsatser och sånt här. Så detta finns det mycket forskning på. Och vad det här betyder då är att liksom hemlösheten är egentligen liksom ett onödigt problem. Det behöver inte finnas. Vi skulle tjäna pengar på att ge hemlösa människor pengar så att de inte bor kvar på gatan. Så det här är liksom ett frivilligt problem. I någon mening så betalar vi pengar för att ha hemlösa människor här på gatorna i Stockholm. Ja, men jag tänkte, för jag tog en promenad här liksom, och tänker på att liksom, ekonomin bygger ju på konsumtion. Och apropå ökade klyftor, om du har en stark, väldigt homogen medelklass som det har varit traditionellt sett, i alla fall det här århundradet, så har det ju liksom, alla har ungefär samma typ av köpkraft. Någon har dubbelt så mycket, någon har hälften, men det är inte liksom 1000 gånger mer eller ingenting. Då kan ju ICA här på Narvavägen ha en ganska bra rullians för att alla behöver gå in och köpa matvaror. Visst. Så att det känns ju väldigt liksom värderingsstyrt, det här tänket. Vi mot dem, och de har gjort något fel som har hamnat där på något sätt. Det här är nog lite det lutheranska arvet, tror jag också, det här att man ska liksom rycka upp sig själv och man är ansvarig för sina egna handlingar och de vill nog inte jobba så det är deras fel som förtjänar det och sådär. Men tänker man på det som en utilitarist eller i termer av konsekvenser så vore det bättre att ge dem pengar, så är det otvetydigt så att det är bättre att ge dem pengar. Och jag är ju generellt sett emot handouts så, eller har varit. Liksom, i alla fall, alltså jag tänker mig att bidrag gör en lite lat. Så, det är en inställning. Det är en hypotes. Samtidigt så förstår jag ju det här resonemanget, och jag tänker också att självklart så bidrar det till ekonomin om man hjälper någon att inte sova ute på gatan utan faktiskt kunna gå och konsumera. Så vad finns skärpunkten där? Så bland nationalekonomer så är det rätt väl etablerat faktiskt att en bra insats är att ge fattiga människor pengar. Man kan ju vara rädd då för att om man ger fattiga människor pengar att de ska arbeta mindre och så vidare. Men det här är någonting som man kan studera med randomiserade kontrollerade studier. Så man kan rekrytera 1000 personer som inte har så mycket pengar och ge hälften, liksom, vad det kan vara nu, några tusen i
månaden och se vad de gör med det. Och vad man ser då är att de inte arbetar mindre generellt. Det blir lite olika utfall då på olika ställen och så här, beroende på hur man designar detta. Men generellt så ser man att människor som får pengar arbetar mer. Och skälet till att de arbetar mer är att de kan få ordning på sina omständigheter. De kan jobba, de kan fixa omsorg för sina barn, de kan äta ordentligt och då blir det plötsligt möjligt att gå och söka jobb på ett sätt som det inte var när barnen inte hade någonting att äta. Och så att den här inställningen eller farhågan att fattiga människor blir lata av att få pengar, jag tror inte det finns någon evidens för det speciellt alls, utan tvärtom så är det effektivt då att ge människor pengar så att de kommer upp på benen. Men det är väl den retoriken man har fått också om man tittar på liksom socialdemokratin versus Moderaterna historiskt sett också. Liksom. Ja. Att, man går på a-kassa och då vill man inte jobba. Och då, så har det ju varit under perioder också att du har nästan tjänat på att vara arbetslös kontra att söka ett väldigt låginkomstjobb. Problemet med det här samtalet, eller inte vårt samtal, Nej, utan vårt den här samtal liksom kan också ha diskursen, va, är att det är så moraliserat, att det är så mycket normativa föreställningar om vad man förtjänar och vad man inte förtjänar och sånt där. Men om man tittar på liksom forskning. Men jag tänker också på drivkraften, liksom, för att en av anledningarna till att jag har gjort det jag har gjort är också för att under stunder så har man ju haft kniven mot strupen. Att man har känt att men fan, nu måste jag göra det, annars har jag ingenstans att ta vägen. Ja, så då har man ju använt det som en drivkraft på ett sätt. Liksom. Och har man känt sig, nej men jag får det här behovet täckt, då kanske då sitter jag och kollar på Bingolotto nu istället och chillar lite. Sen är det ju, så vi känner inte varandra så, men om så länge som du är svensk medborgare och så här, vit man så har du ju en massa fördelar. Du kommer ju alltid ha sjukvård. Va? Det finns ingen läkare i Sverige som inte behandlar dig om du blir påkörd av bussen, även om du är fattig. Och du har tillgång till utbildning och du har tillgång till en massa bidragssystem och sådär. Så en entreprenör i Sverige som misslyckas blir ju inte utfattig på ett sätt som du skulle bli i, jag vet inte, Haiti eller Sudan eller någonting. Och där finns ju ett väldigt trygghetssystem. Det har blivit bättre också, tror jag. Som du har dragit nytta av. Även om du inte har använt det så är det ju en slags försäkring som du har haft. Mitt hus har aldrig brunnit ner, men jag har ändå försäkring mot att det ska brinna ner. Och det är bra för mig att jag har den här försäkringen. Den sortens försäkring har vi ju haft båda två då, som uppväxta i Sverige och sånt här. Och det är någonting som är värdefullt. Har den försäkringen gjort dig lat? Det är svårt att tro. Har den gjort dig mer offensiv? Ja, det är faktiskt möjligt. Hur kommer det sig att du vågar ta risker, starta företag, pröva helt nya grepp, köra något med AI som fortfarande är otestat och sånt där? Ja, en del av kalkylen kan i alla fall vara att du vet att du inte kommer att bli utfattig och övergiven av sjukvården. Även alltså, om min mentala bild har ju alltid varit, liksom, sen jag var i USA när jag var ganska ung, så att misslyckas man så hamnar man på gatan. Så att även om det inte är sant, så är ju det alltid den mentala bilden jag har haft. Ja, det är inte riktigt sant i USA heller. Alltså man har rätt till sjukvård. Nej, men man får skapa sina egna stories för att driva sig själv. Ja, just det. Men just den här liksom tryggheten då, som de här säkerhetssystemen ger, kan faktiskt vara en faktor som genererar företagande. Så det är inte så dumt. Sen det här med liksom bidrag och så här, det har väldigt negativ ton, men det är någonting som nationalekonomer faktiskt från höger till vänster har varit ganska överens om, att det är positivt. Det här med medborgarlön pratar man om ibland, det här att alla ska få liksom en viss summa pengar att leva för som någon slags grundplåt då. Friedrich Hayek, en nationalekonom som jag har läst mycket och beundrar, så österrikisk ekonom, va? Någon som Reagan. Inte släkt med Salma Hayek. Nej, de dyker upp om man söker på Google båda två. Liksom. Men, så Reagan och Thatcher beundrade honom väldigt mycket. Och så han var för en sån här medborgarlön, för han tyckte att det var liksom ett bra, effektivt sätt att undvika den här värsta fattigdomen, då, att ge människor möjligheter bland annat till företagande och deltagande i marknader. Och en del av argumentet här är att marknader blir mer effektiva om människor har en möjlighet att delta i dem. Så Hayeks argument då var att liksom marknader fungerar så bra på grund av det här prissystemet, så priser som fluktuerar fritt beroende på utbud och efterfrågan. De innehåller information
som säger till oss som konsumenter och som producenter och som entreprenörer vad folk uppskattar och behöver, vad som är tillgängligt och vad som går att producera och sånt här. Och det är det där som är kritiskt att bevara om man vill ha liksom ett rikt, gott samhälle och så vidare. Men prissystemet kan inte spegla den information som människor har om människor inte har möjlighet att delta i marknadsaktiviteter, att sälja sitt arbete, köpa mat och vad det kan vara. Så att man kan faktiskt göra marknader mer effektiva genom att omfördela lite grann. Så Hayek var inte emot jämlikhet i sig. Det var inte liksom ojämlikheten liksom i sig som han protesterade emot. Men han tyckte ändå att det var en bra idé att ta från de rika och ge till de fattiga inom vissa gränser, alltså för människornas skull, men också för marknadens effektivitets skull. Så att än en gång då, den här motsättningen som man hör ibland mellan jämlikhet och kapitalism och sånt där, den är inte så skarp. Det är inte så enkelt som man skulle kunna tro. Ja, men jag tänker just här i Sverige, vi har liksom gratis, om du vill gå och bli filosofiprofessor så är det pappastaten som betalar det. Det var riktigt tokigt. Så. Och så vidare. Liksom. I USA så behöver du ändå pynta för det eller betala en slant. Men ja... Ja, så det är ju annorlunda då. Jag har ju bott i USA också, 20 år alltså. Men då blir det ju mer också en gatekeeping, vilka som kommer dit. Apropå om du har tagit en examen på Harvard så är det ju ändå så att för att ta dig dit så har du ändå antingen ett stipendium kan du få i och för sig också, eller så har du köpt in. Visst. Sen är det klart att Sverige är också ett klassamhälle. Det är någon som läser filosofi till exempel på universitetet. Det är i högre grad då människor vars föräldrar är högutbildade. Är man lite extra fin när man är professor i filosofi? Nej, det tror jag inte. Eller jag vet inte, frågan en annan. Liksom. Jag tänker inte så. Jag känner bara att jag har en extrem tur som får ägna mig åt detta liksom, på heltid, va? När det är så spännande. Så att det finns ju, alltså, Sverige är också ett klassamhälle och att ge människor gratis utbildning löser inte de problemen i den mån det är ett problem. Men det ger ändå en väldigt trygghet då. Det ger förmågan för människor att utveckla sina förmågor och bli vad man nu vill bli då. Läkare eller ingenjörer eller entreprenörer eller professorer. Och det är något väldigt positivt med det. Apropå friheten som du nämnde, just den här möjligheten, reella möjligheten att göra någonting och bli någonting. Realisera sin potential, utvecklas som människa och skapa någonting oavsett om det handlar om konst, skulptur, musik eller företagande. Om man kommer in just på det här UBI-spåret här som ju man kan filosofera kring gällande en hypotetisk framtid när liksom AI har tagit alla jobben som man pratar om i breda drag. Robotar gör de mekaniska jobben och AI gör alla jobben framför skärm. Och vad är då meningen och syftet med människan och hur, så att säga, om apan får välja själv, vad händer då? Ja, alltså det första som slår mig när jag tänker på AI och när jag hör människor prata om det så här är att jag tror att det kommer göra humanioran alltså väldigt mycket viktigare och filosofin i synnerhet. Så filosofi handlar ju om ett kritiskt förhållningssätt till livet och utvärdera liksom vad som är bra för människan och bra för samhället och sånt där. Och oavsett hur bra AI blir så kommer vi fortfarande att behöva utvärdera det. Är det bra då? Funkar det verkligen som det är tänkt? Funkar det så bra som det skulle kunna? Ja, under en övergångsperiod i alla fall. Det är samma sak som om du anställer en junior person till en roll. Så är det klart att initialt så behövs det ju träning och sen så behövs det någon typ av kvalitetssäkring inför varje släpp eller varje leverans. Men till slut så blir den här personen självgående. Och på samma sätt så kommer det ju bli med AI att okej, bra, nu hanterar du den här rollen på samma nivå eller bättre än jag behöver inte kontrollera. Så ta analogin med en nyanställd då. Du anställer någon och sen har du lite normer och lite så här mål och du förklarar hur man jobbar här, hur kulturen funkar och så där. Och vartefter tiden går så blir vederbörande mer och mer oberoende av dig och din input och så där. Men du måste ju ändå som chef utvärdera människans insatser. Om han vaknar upp en morgon och får hjärnblödning och börjar göra något helt annat än vad det var tänkt eller vad företaget vill göra. Eller om du ändrar dig och vill ta företaget i en annan riktning och han vägrar att lägga om kurs och så måste du utvärdera det och sen bedöma. Jo, men där har jag ju min managementbot. Ja, visst. AI-vdn som kommer in och sätter mål och riktlinjer. Då måste du utvärdera den. Ja. Så det här kritiska förhållningssättet till maskinerna och vad vi gör och så vidare, det tror jag inte vi kan ta bort. Alltså. Oavsett hur bra maskinerna blir, oavsett vilken mån de värderar varann, så måste vi ändå i slutändan avgöra, är den här bra, den här maskinen? Gör den det vi vill att den ska göra? Eller skulle den kunna vara bättre? Så det är en sak. En annan sak som jag tror
alltid kommer att vara viktig, det är den här bedömningen om vad vi vill ha maskinerna till. Vad ska de göra åt oss? Så nu finns det kanske är en nidbild så sig själv, alltså, men det finns någon slags bild av att AI här vartefter blir bättre och bättre på att generera konst och musik och barnsagor och filosofi är förhoppningen och vetenskap och så här. Men det finns fortfarande ingen AI som diskar min disk hemma eller som gör det här. Så det finns en slags dystopisk framtid här när vi har outsourcat allt som gör livet värt att leva. Allting som är bra och spännande och som hjälper oss att blomstra som människor. Men vi sitter kvar med det här tråkiga mekaniska arbetet då, som AI inte kan göra. Och den sortens dystopi vore ju en katastrof. Va? Jag vill ha AI till att göra det tråkiga, det som jag inte har någon lust att göra, så att jag kan ägna mig åt att läsa böcker och skriva böcker och göra filosofera konst och umgås med mina barn. Och just den där sortens frågeställning, det är också någonting som vi inte i slutändan kan outsourca. Vi måste själva bestämma vad vi vill leva för slags liv, i vilken mån vi vill luta oss mot AI-system för att göra de saker som vi annars skulle göra, och kanske i många fall välja bort AI-system. Det här att måla, va? Det är bra för själva aktiviteten att måla är bra för mig. Jag gillar det. Det är bra för mig, det är bra för mina barn, det är bra för oss som familj. Det kommer vi aldrig att outsourca, oavsett hur bra maskinerna blir. Så att den där sortens frågeställningar, de kommer vi ha med. Och det är liksom själva kärnan i filosofin, att ställa de här frågorna om vad som är ett gott liv, vad som är ett gott samhälle, hur vi ska organisera vårt samhälle, vad vi ska outsourca, vad vi inte ska outsourca, vad vi betraktar som högkvalitativt, vad vi betraktar som skräp och så vidare. Det där kommer vi inte undan. Liksom. Jag tänker just apropå liksom abundance. Vi lever ju i en tid av abundance för kalorier, exempelvis. Om man inte har koll på vad man käkar så äter man i regel kanske lite för mycket. Och nu är det också en abundance av content. När vi växte upp, jag kommer ihåg jag spelade av filmer på VHS-kassetter för att om jag hade tråkigt så kunde jag se om den filmen. För att det var liksom few and far in between med bra content. Nu är det ju en översköljning av väldigt högkvalitativt content men också mycket skräp. Och det här är ju en utveckling som kommer ske på alla fronter, känns det ju som i framtiden också. Att vi kommer gå mot ett abundance-samhälle, och återigen då, om vi kikar på apan i mitten som är oss, vi måste ju aktivt välja och fatta beslut. Hur ska vi leva våra liv? Visst. Och det är ju den filosofiska aspekten om vi då tittar på en framtid där låt oss säga då för argument's sake, vilket är som man jobbar i filosofin, visst. att AI har tagit alla jobb. Vad är då människans roll i detta liksom? Utifrån ett filosofiskt perspektiv. Hur finner vi vår lycka och vår plats på jorden, och hur ska AI ta hand om oss på bästa sätt? Om vi ska lära upp AI nu så att AI blir vår förmyndare apropå att hjälpa andra också då. Hjälpa dem som är ute på gatan och ge dem lite handouts liksom. Hur gör man det på bästa sätt? Hur får vi handouts för att vi ska kunna ägna oss åt konst och goda samtal och filosofi och grönbete och naturpromenader, men inte vara isolerade och inte deprimerade och inte förvirrade? Det finns en bra analogi, eller kanske ett exempel på det du pratar om. Så att alla prylar man har. Jag brukar ofta värja mig när folk säger att det här är första gången i mänsklighetens historia som och sådär. Men här tror jag faktiskt att det är första gången i mänsklighetens historia som vi har så här mycket prylar. Min farmors generation, när mina föräldrar var små, de hade inte så mycket leksaker. De tog hand om sina grejer och sånt där. Det fanns liksom en begränsad mängd, även om man var liksom stabil medelklass och sådär. Och nu har vi en situation där, sist jag kollade i vilket fall, så var en av de snabbast växande industrierna i USA var den här förvaringsindustrin. De här ladorna ute på landet där man hyr en liten låda där man lägger alla grejer som man aldrig kommer som man aldrig kommer att titta på igen. Och detta speglar det här att nu har vi ju i många fall för mycket grejer. Alltså för mycket, det säger jag inte som en moralisk bedömning, utan som från vårt eget perspektiv. Folk har ju så mycket saker som svämmar ju över i lägenheten. Speciellt om man har barn också, så ska man ta sig igenom olika storlekar. Och i min fas av livet har jag tittat på mina vänner och sådär. Alltså, vi har ofta samlat på oss ganska mycket, för vi har levt några decennier.
Och sen har vi föräldrar som döstädar eller som ibland har gått bort och så där, som har lämnat massa saker efter oss. Och det är ju så mycket grejer överallt. Samtidigt ser man all reklamen och man klickar på nätet och så kollar den där lilla prylen. Om jag bara köper den där, då blir jag lycklig. Ja, den här kan jag koppla in och så kan jag integrera den med någon app och så där. Så där har vi ju nått. Där har vi passerat punkten när mängden prylar är optimal. Nu har vi för mycket saker. Och där måste vi ju lära oss då att göra oss av med saker, att inte köpa fler grejer och sånt där, om vi inte vill att våra liv ska totalt domineras av de här grejerna. Men jag tänker liksom just kring det vi nämnde också med liksom köpkraft hos individen och lycka om du har mer pengar. För jag menar, ju mer pengar får, jag menar, säg att vi går mot en framtid där vi får mer pengar, alltså vi får mer köpkraft för att vi kan automatisera mer saker. Att alla på alla olika samhällsnivåer, det blir samma sak där som i kalorier, att du måste ju faktiskt aktivt välja att men du kan inte bara köpa impulsivt det som du tror är liksom den där muffinsen ser god ut. Och sen så det är dåligt för dig som person att köpa för mycket. Ja, men då grejer. krävs det ju någon typ av disciplin eller någon typ av manual eller någon typ av tänk där. Det krävs disciplin, men framförallt så krävs det någon slags förmåga att avgöra vad som är bra och vad som är dåligt. Det finns en massa toppenprylar. Som i mitt eget fall då, så högtalare. Jag gillar bra musik. Jag gillar att höra liksom, djupet i musiken. Så bra högtalare, det har varit för mig liksom, ett jättelyft. Ja, men exakt. Där kan det finns ju ingen övre gräns för hur mycket man kan spendera på sånt där. Just det. En annan grej nu under sommaren så köpte jag en bättre kamera med ett bättre teleobjektiv. Så här, jättekul, va? Toppen. Och så här är det säkert för alla, att det finns saker som gör våra liv bättre. Det finns alltid hål att stoppa pengar i. Ja, och det gör det ju alltid. Så att rekommendationen är ju inte att man ska sluta köpa saker helt och hållet. Sen behöver vi mat och mycket grejer är liksom en förutsättning för social samvaro. Och social samvaro är viktigt. Så, kaffekoppar och kaffe och kanelbullar och sånt där är viktigt om man vill fika. Eller, det är trivialt, men du förstår poängen. Men just den där förmågan att se skillnaden mellan vad som är bra för oss och vad som är dåligt för oss. Vad som kommer att bli en börda med en gång och vad som faktiskt är värdefullt och som varar över tid. Det kräver en slags medveten kritisk reflektion. Så här mindfulness pratar man om ibland. En slags medvetenhet, närvaro och uppmärksamhet på vad vi gör egentligen, vad vi gör för våra pengar. I slutändan kanske det visar sig att vi vill ge bort pengarna vi har istället. Kanske inte, alltså, det mest meningsfulla vi kan göra med pengarna som vi tjänar på vårt entreprenörskap och så vidare kanske är att ge bort det till någon som blir lyckligare än vad vi skulle bli om vi köpte en pryl till. Men i viss mån kan slutsatsen också vara det här att jobba mindre, alltså att inte dra in alla pengarna och att använda den tid vi sparar på det sättet genom att läsa böcker eller skaffa en ny hobby eller utveckla en ny förmåga eller vandra i fjällen eller lära oss måla eller försöka skriva den där romanen som vi har fantiserat om eller allt detta. Den här sortens liksom, kritisk reflektion är än en gång då, liksom, själva kärnan i det filosofiska förhållningssättet. Och just det här kommer vi aldrig kunna outsourca till AI. Vi måste alltid ha det här lite kritiska förhållningssättet till de maskiner och de produkter vi omger oss med. Ja, men man tänker väl alltid att någon högre makt, jag menar, AI får väl representera liksom någon typ av gudomlighet här i just det här scenariot också. Ja, att just det. Lämnar över min kognitiva förmåga att lösa problemen, du är smartare. Jag tror blint på den här entiteten för att fixa mina problem och så vidare. Det har ju människorna också gjort genom alla tider. Visst. Filosofi och religion, vad finns det för knytpunkter däremellan? Just religion har jag inte tänkt på så mycket själv, ska jag säga. Så det här är inte, jag har inte rätt person att fråga om detta. Men det är klart att filosofi och religion hänger ihop i bemärkelsen att båda försöker besvara stora frågor på olika sätt när det gäller så här, vad livet går ut på och vad som är meningsfullt och så här. Där har kanske traditionella filosofer och traditionella religioner lite olika svar. Men sen kan det ju också hända att de ligger lite i linje med varandra. Så jag tänker inom kristendomen, det här med liksom våra relationer till varandra och ett ansvar gentemot varandra. Det är någonting som filosofer har pratat om länge. Ja, sen längre än kristendomen har funnits. Alltså. Och sen man tänker på många asiatiska religioner som inbegriper ett visst mått av liksom, praktik och yoga eller meditation och sånt där. Det är någonting som många i västerlandet har landat i också, kanske på en lite annan väg då, att det är en viktig del av ett rikt och bra liv. Vad var det, Erik, som fick dig att komma in på filosofins bana? Så i mitt fall så var det mer ett brist på intressen för andra saker, ska jag säga. Att jag visste inte vad jag skulle läsa på universitetet. Så tänkte jag, men filosofi är väl bra så länge, medan jag liksom tänker ut vad jag ska göra på riktigt.
Men sen gjorde jag det och sen läste jag lite olika saker. Jag läste sociologi och lite språk och lite religionsvetenskap och lite matematik och sådär. Och hela tiden var det de här filosofiska frågorna som berörde mig mest. Det här, vad är liksom matematiska tal? Vad är en linje? Liksom, hur ska vi tänka på sociologins lagar? Är det verkligen lagar? Är det en vetenskap? Och så här. Och den sortens frågor upplevde jag att mina lärare på de andra institutionerna inte var så intresserade av. Det är liksom filosofiska frågor, det är något som filosofer tänker på. Så att jag kom tillbaka till filosofin hela tiden och till sist insåg jag att det är väl lika bra att jag kör på det här. Sen är ju filosofin, när man får bara prata liksom rent personligt, så är det ju en oerhörd lyx för att det är ju så brett. Det finns nästan ingenting som jag inte kan göra på jobbet. Det var lustigt, jag fick frågan någon gång på radio så här, om vad man som inte är filosofi vi inte kan göra. Så slängde jag ur med någonting om pornografi och serier. Så att jag kan inte sitta här på jobbet och läsa pornografi eller serier och, så här, och kalla det filosofi, då skulle folk studsa. Men sen var det omedelbart kollegor som påpekade detta, att liksom serieformen eller grafiska formen faktiskt har blivit mer populär bland akademiker och andra som ett sätt att kommunicera vetenskap. Så det är en del av det hela. Och det här med filosofiska frågeställningar runt sex och samlevnad, de är ju också historiskt centrala, så att jag får ta tillbaka det där. Det finns liksom ingenting som jag inte kan läsa och kalla arbete. Kan du forska filosofiskt kring pornografi då? Ja, det kan man göra. Absolut. Nu gör inte jag råkar inte hålla på med det. Alltså om men du gör det så är det ingen som dömer dig. Nej, men det är ett legitimt liksom, Men det jag tänker, för det är också en abundance-grej. Jag menar, förr i tiden så var det ju, vad heter det, aktuell rapport och sånt där. Nu är det ju också ett överflöd av stimuli från alla möjliga håll i alla skärmar om man söker upp Visst. Och hur påverkar det människor och deras relationer och sådär? Det är liksom legitima frågeställningar, viktiga frågeställningar till och med, som man kan ägna sig åt. Så som tips, alltså det här med humaniora, så många rackar ner på humanioran och så här, det finns en massa vanföreställningar, men det är någonting som är så här AI-proof, tror jag. Det är liksom AI-säkert. Ja, men är det där vi alla kommer landa? Ja, men det vore inte så fel. Om vi lyckas nu få AI till att diska disken och städa lägenheten och det vi är ju redan på väg. Men de kan ju dammsuga robotarna redan. Ja visst, och vi har ju diskmaskiner och det är väl bara en tidsfråga tills vi får någon manick som kan ställa kopparna i diskmaskinen. Ja, men det är väl den här Tesla-roboten, va? Ja visst, nej, men det kommer säkert inom vår livstid. Det skulle inte förvåna mig alls. Så vad blir det kvar då? Jo, liksom den här filosofiska reflektionen, det är liksom något centralt som är bra för oss. Det är bra i sig, det är bra för oss och det har liksom positiva konsekvenser för att det tillåter oss att bygga bättre AI-system. Den här sortens kritiska reflektion om vad vi ska ha dem till och vad de fyller för funktion och liksom under vilka omständigheter de är bra, under vilka omständigheter de är destruktiva. Den tillåter oss att bygga bättre maskiner, bättre AI-system. Om du skulle liksom pitcha in filosofi till en person som tycker att det där låter bara liksom nonsens. Vad är hisspitchen för filosofi? Alltså hisspitchen är väl så här att du tänker redan filosofiskt. Det är ju inte så att liksom bara filosofer har rätten att tänka filosofiskt. Så varje gång du stannar upp så här och tänker, vad ska jag göra med mitt liv? Liksom, ägnar jag mitt liv på rätt sätt? Är det här meningsfullt, det här jag håller på med? Då ställer du centrala filosofiska frågor. Frågor som filosofer har jobbat med i 2500 år. Barn gör ju det här. Alltså, små barn ställer den här sortens frågor. Vad betyder ord? Hur kan du veta det som du säger? Ja, du pappa säger att det är så här. Hur kan du veta det? Det här är liksom centrala filosofiska frågor. Så att när vi kommer bort från de här vanföreställningarna om vad filosofi är och hur akademiker beter sig och vad som händer på universiteten. Och det finns ju massor med liksom vanföreställningar om detta. Det har blivit värre över tid. Ja, men det låter ju flummigt kanske för en del. Redan. Ja, alltså men det är ju förankrat på ett sätt. Alltså, det är ju en förlängning av vetenskapen så som jag ser det. Ja, eller nästan tvärtom. Vetenskapen är ju avknoppade från filosofin. Alla vetenskaper är avknoppningar i västvärlden, västlandet. Är avknoppningar av filosofin. Så att de hänger ihop på det sättet. Men sen är det klart att när det gäller filosofiska frågor då, om meningen med livet och så finns det inte tydliga, definierbara svar på samma sätt som om frågan är 2 + 2 är lika med 4. Och så här. Det är ju sant. Och då kan man tänka så här, ja men det är bara subjektivt eller det är flummigt eller något. Men poängen som jag försöker göra här är att vi kan inte undvika att ställa de här frågorna. Även om du försöker låta bli att tänka flummigt.
Om du bygger AI-system som är bra för människan så har du någon slags bild av vad som är bra. Det är en filosofisk föreställning. Så alternativet att inte göra filosofiska antaganden och ha den här sortens inställning och ansats till vår verksamhet och våra aktiviteter, den finns inte. Det val som vi står inför är att göra det bra och genomtänkt med så här mindfulness och närvaro och uppmärksamhet och ta hänsyn till andra smarta människor som har tänkt på samma sak under tidigare tidsperioder, eller att bara liksom improvisera och gå på magkänsla hela tiden. Om man formulerar det på det sättet så tycker jag det blir ganska tydligt vad rätt beslut är. Tänker du dig att en AI idag kan filosofera lika väl som en människa? Jag tror att AI-system kan vara stöd för filosoferandet, absolut. När det gäller att utveckla argument och hitta Jag tänker för att hitta på nya filosofiska liksom, tankar. Generera nya filosofiska Generera tankar. är ju det ordet. Absolut. Och alltså, filosofiska tankar kan ju komma var som helst ifrån. De kan ju komma liksom i drömmen, de kan komma från religion som vi var inne på, de kan komma från barn. Så det är fullkomligt självklart att AI kan generera filosofiska insikter. Sen är ju AI jättebra på att formulera argument, leverera evidens. Man kan ju fråga liksom ett AI-system, vad finns det för evidens för det här? Eller vilka människor pratar om det här? Eller hur ser argumenten ut? Ska man få allt det där? Nu ersätter inte det mänskliga filosoferandet. Och jag tror aldrig det kommer att göra det heller. Men AI är toppen som beslutsstöd. På samma sätt som en miniräknare är fantastiskt om du ska bygga en bro eller någonting. Jag tänker för filosofin är ju liksom det inre utforskandet. Och det kan ju AI göra på samma sätt, men det är ju fortfarande inte du som gör det. Så blir det då filosofi. Ja, jag tänker att det filosofiska är en viss sorts ansats till ämnet. Det är inte så mycket liksom ett bibliotek av insikter eller något sånt där, utan det är en slags inställning eller attityd. Och det tror metodik, jag är något. Liksom. Ja, inte som en formel eller så här algoritm, för det är någonting som AI-system är dödsbra på, liksom, utan mer en inställning eller attityd. Och det är nog något mer. Är det ett metalager, en nivå ovanför då på något sätt? Ja, men precis. Och det är någonting som är mer genuint mänskligt och som jag inte ser att en algoritm kan ersätta i vilket fall. Om vi tar några sådana klassiska filosofiska exempel, och du har säkert jättemånga, du som har studerat. Jag tänker, dels har du ju trädet som faller i skogen och ingen är där. Does it make a sound? Vad säger vi om det? Alltså grejen med de här filosofiska tankelekarna är ju ofta inte nödvändigtvis att generera ett tydligt svar som är liksom bevisligen korrekt och sådär. Utan ofta syftar de här tankelekarna och tankefigurerna till att tvinga oss att tänka lite djupare om saker som vi kanske har tänkt på lite ytligt tidigare. Och som tankemanövrar är de extremt värdefulla på det sättet. Så en sån här tankelek som jag använder mig av ofta är den här upplevelsemaskinen som kommer från Robert Nozick, en filosof där. Han säger så här, anta att det finns en upplevelsemaskin som kan ge dig vilken upplevelse som helst. Du kopplar in dig i den här maskinen så kan du vara superlycklig hela tiden, 100% från morgon till kväll. Liksom. Eller så kan du få upplevelsen av att gifta dig med Taylor Swift eller Brad Pitt eller vem du vill. Eller så kan du få upplevelsen av att skriva en jättebra roman och vinna Nobelpriset. Någon typ av Matrix-hjälm. Ja, just det. Nu, så Matrix är inspirerat av den här sortens tankeexperiment. För de går ju tillbaka en lång tid. Alltså det går en lång tid tillbaka. Men frågan är då, skulle du koppla in dig? Och i många fall så säger folk, det finns de som säger att det visst låter toppen, dataspel bara mer realistiskt, men väldigt många människor ändå tvekar och säger att nej, men jag vill inte koppla in med den här maskinen, för det finns någonting som räknas annat än den här känslan av lycka och tillfredsställelse och vad det kan vara känslan av att gifta sig med Taylor Swift. Och poängen med den där är inte så mycket liksom att leverera ett korrekt svar, utan poängen är att liksom inspirera till djupare funderingar om vad det är som gör livet värt att leva, vad det är jag är ute efter. Skulle du koppla in dig om du fick? Ja, men det är väl lite det jag tänker, just det här med om apan själv får välja, så att säga, om vi då är apan. Och jag tänker på, du har sett Wall-E kanske? Ja. När barnen var små. Ja, när människorna åker runt och för varje generation så blir de mer lik en ballong som åker runt som små kollin i såna här små vagnar. Och bara blir matade av AI och tittar på tv-serier och allt i frid och fröjd, finns inga problem. Och till slut så bara
alltså det är väl lite samma filosofiska aspekter som om vi tittar på religion. Om du kommer upp till den här himlen och allting bara är perfekt och det är ingen smärta och det är bara glädje. Är du ens en människa där då i den kontexten? Det är ju samma frågeställning egentligen. Visst, jag tänker på den här filmen Idiocracy också som tyvärr blir mer och mer en dokumentär efter tiden går. Och du frågade mig om jag skulle jacka in. Jag menar, det är väl någon form av verklighetsflykt i sig, va? Och jag tror du drog det exemplet i boken också. Att liksom bara hålla på med droger hela tiden eller koppla upp sig i den här Matrix-hjälmen eller många av de här sakerna nu som människor gör och framtiden kommer ju också ge oss ännu fler sådana möjligheter allt eftersom jag tror vi lyfts upp visst. och har mer köpkraft. Men då är frågan så här, är det något fel på verklighetsflykt då? Om det enda som räknas i livet är den här känslan av att vara lycklig, då är det ju irrelevant om man liksom lever i verkligheten eller men det är väl den balansen som förälder också, när vi har barn i ungefär samma ålder, försöker jag kommunicera att det finns liksom 2 delar av det här myntet. Dels har du konsumera och dels har du kreera. Och kreerandet för tidigare generationer och upp till nu har ju varit liksom, antingen om du är konstnär så kan du göra för glädje och för att uttrycka dig. Men nu är det ju fångat av en kapitalistisk kontext och där är ju vi del av det, där vi skapar kreativa lösningar åt folk som betalar för det. Visst. Så att, jag vet inte. I viss mån är det ju en slags upplevelsemaskin, de här paddorna vi ger barnen. Så här, de blir ju helt absorberade av och sen så blir de ju sura när man drar bort dem. Ja, just det är precis. Och det är inget fel i sig med de här paddorna och den här tiden på. Alltså, jag har ingen som helst invändning mot detta i princip. Men det blir ju ett problem om man sitter hela dagen. Och det speglar väl lite den här insikten att någon slags verklighetsförankring faktiskt är viktig. Det enda som räknas är inte liksom hur man känner sig inuti, utan det är en massa andra saker, inklusive då det här skapandet till exempel. Att det är bra för barn, det är tillfredsställande för barn att måla så här ostrukturerat eller hålla på med en annan slags pyssel. Ja, men det är en sorts kommunikation också, att få ur sig någonting som inte är i ord. Ja. Och det behöver inte vara vackert rent objektivt. Utan och det är ett sätt att bara utveckla sina förmågor, det är ett sätt att uttrycka sig, det har en massa positiva konsekvenser. Och det här funkar väl som metafor, tänker jag, att det är samma i våra liv. Vi skulle också kunna sitta och liksom bläddra på några sociala medier hela dagen, men vi gör inte det. Men en del gör ju det. Man sitter och det är liksom, men det är väl lite det här med... Men du och jag gör inte det. Du vaknar på morgonen. Jag vaknar på morgonen och tyvärr så scrollar jag lite på Reddit. För att jag behöver någon liten dopaminkick där, antar jag. Ja, det finns ju inget slut. Men jag väljer ju bort Facebook, jag väljer bort Instagram, jag väljer bort klokt. ofta nyheterna, för jag tycker det är bara samma skit hela tiden. Liksom. Utan då är det kul att bara få lite random kattbilder eller människor som har konstiga problem. Ja. Men så för att återknyta till det här Nozick's upplevelsemaskin då, så är liksom poängen med det här inte nödvändigtvis liksom att leverera ett rätt svar, utan att inspirera till den här sortens reflektion, en sortens samtal som vi ägnar oss åt just nu om vad det är som räknas. Och tänker man i de här banorna så inser man ofta själv, spontant, att det inte är ett bra liv. Man bara sitter och tar in input från en padda och för att generera den här sortens dopaminkickar eller lyckokänslor eller vad det kan vara. Och den här funkar eftersom vi redan är benägna att tänka i filosofiska termer. Vi är redan filosofiska i den bemärkelsen. Vi har redan en filosofisk ansats. Så vad vi kan göra är liksom att försöka nära den sortens attityd, den sortens ansats. Och sen tillhandahålla lite input. Så väldigt smarta människor under 2500 år bara i västvärlden har funderat på liksom precis den här sortens frågor. Och det betyder inte att de har rätt i allt de säger eller att liksom facit ligger någonstans. Ja, vad kom de fram till? internet. Precis, vad är insikten? Men de har tänkt på detta och vi kan tänka bättre. Och vi kan tänka längre och smartare genom att ta hänsyn till vad de har sagt och sen försöka kritiskt ta ställning till deras svar. Så det är lite det som är poängen med de här tankeexperimenten, just att förlösa den sortens reflektion som vi redan ägnar oss åt. En slags barnmorska, att liksom släppa fram det som redan finns där i embryoform. Men jag tänker liksom det är en tokig metafor. Nej, men det jag hoppas att lyssnaren tycker att på något sätt att vi syr ihop det här. Men jag tycker ändå att det är väldigt intressant, och just det här med frihet och ansvar. Och jag menar, alla vet ju i princip i teorin, eller kan fråga ChatGPT, hur får jag den perfekta kroppen? Hur får jag min sixpack? Eller vad det nu är man är ute efter. Hur gör jag den här grejen?
du är filosofiskt lagd, du kan gå in i den tankegången och, och fundera där. Samtidigt så har vi ju, om vi tittar då återigen över till kontrasternas land borta i USA, så har du ju en stor populace som bara sitter där med ögonen fastklistrade på Fox News och matas med budskap och matas med kalorier. Alltså det finns ju den nidbilden. Sen kanske jag är stereotypiskt här och målar in dem i ett hörn här. Men jag menar, det finns ju människor som också bara följer och inte vill filosofera. Tyvärr är vi väl alla så i liksom någon mån, va? Ja, finns det människor som överhuvudtaget inte vill och som är helt resistenta? Det kanske det gör. Men de allra flesta tänker i de här banorna. Jag ska säga, när jag träffar människor som är entreprenörer så har de väldigt ofta utvecklade filosofiska idéer om hur de vill leva sina liv och hur de vill hantera motgångar och framgångar och vad de vill göra med sin framgång och vad de vill åstadkomma. Så jag tror just att lyssnare på en sån här podd är redan människor som tänker i de här banorna, som är intresserade av den här sortens frågeställningar. Och där är ju jobbet redan gjort alltså. Ja, det är sant. Och vad är det som, när du sitter i en diskussion med en sån typ av person, vad är det för frågeställningar som brukar dyka upp då rent filosofiskt? Ja, alltså det är ju en massa olika. Men det här med framgång och motgång är ju ett stort tema. Liksom. Hur ska man hantera motgångar? Det är nog så, skillnaden mellan de som har framgång på sikt och de som inte har det har nog ganska mycket att göra med de som kan hantera motgångar. De som kan misslyckas, lära sig något, återhämta sig och sånt där. Och det är i viss mån en attitydfråga. Det har att göra med en viss inställning till livet. Och det här att om man kan stå ut med att vara löjlig, att misslyckas offentligt, att folk ser att man misslyckas. Jag tror att det är extremt viktigt och det är svårt med sociala medier. Va? Om man skulle trilla på gatan här utanför på Östermalm så finns det en risk att någon filmar och lägger upp det någonstans. Det är jättesvårt. Men om man försöker leva sitt liv på så sätt att man aldrig misslyckas och aldrig blir löjlig, då kommer man inte heller lyckas. Då kommer man inte bli någonting. Men sen det här med liksom vad alltihopa syftar till och hur man lever ett gott liv och på sikt är något som jag tror att alla tänker på. Ganska få entreprenörer vill bara tjäna pengar för pengarnas skull. Flesta entreprenörer som jag träffar i vilket fall. Nu kanske det är ett urval då, säkert. Men det är människor som ändå vill åstadkomma något. Som inte vill bara driva företag för att tjäna pengar. Om man kan lura till sig sopor, dumpa dem i naturen och tjäna pengar på det sättet, så skulle de inte vara nöjda med den. Så det är inte den sortens företag. Det kanske det rimmar med den breda entreprenörskarans värderingar att göra så. Ja, alltså, och dumpa sopor i naturen. Ja, exempelvis. Det krävs ju en viss specifik typ av personer. Det finns ju av allt att döma människor som är helt nöjda med den sortens företagande. Men de allra flesta vill bygga något som är bra. Någonting som hjälper människor. Någonting som gör människor friskare eller friare eller lyckligare. Och det speglar ju någon slags bild av vad som är ett gott liv. Va? Det är mycket roligare att jobba på något. Om du inte bara känner att du kanske en dag tjänar pengar på det. Utan du känner att det här kan bli något bra. Det här kan göra människors liv bättre. Ja, och precis. Och det är ju den glädjen tycker jag som man kan få som entreprenör också. Att hjälpa folk att göra någonting bättre. Alltså att få den här glädjen, att ha de här relationerna, att sitta och prata med folk, identifiera ett problem, lösa det problemet. Visst. Och det blir en win-win situation. Ja. Det är ju liksom en net benefit. Det är ju det som är det roliga i det. Och Sen vill man ju gärna tjäna pengar också. Och jag tror att många, jag inkluderat, börjar ju någonstans. Ja, men okej, jag behöver på något sätt ha ett levebröd. Visst. Och det är ingen tvekan om att många tekniska lösningar till exempel gör människors liv bättre. Så när Skype kom, då när videosamtalen dök upp och det var gratis, vilken grej. Plötsligt kunde man ringa sin mormor liksom, och sin farmor mitt i natten om man bodde i en annan tidszon eller på dagen och prata utan att behöva bry sig om detta. Att det kostade liksom ett visst antal kronor i minuten då, som det gjorde enormt positiv för människor. Så att det är väl, jag tror att många vill göra saker som man tjänar pengar på men som ändå tillfredsställer något verkligt behov eller som gör någonting som människor behöver. Ja, men rätta mig om jag har fel. Nej, men absolut. Och jag tror att liksom, om du börjar där på något sätt, alltså, okej, apropå att klara sin försörjning, det måste väl ändå vara, liksom, om du inte kommer från att du har alla kostnader täckta från början och du tar in kapital och du kan liksom, ge över ansvar till olika personer, utan du måste jobba själv på något sätt. Då är det ju ändå så att du måste ju få upp näsan över vattenytan. Det är en förutsättning. Ja, det är ju liksom steg 1.
Och liksom när det kommer till småföretagandet så liksom, antingen så kommer du upp eller inte. Liksom där. Och sen så kommer du får jobba väldigt, väldigt hårt och du tjänar säkert bra med pengar. Sen kommer du också till den här nivån där du kanske ska ta in din första anställd eller första par anställda. Och då är det så här, då köper du ju tid, som vi var inne på också tidigare i diskussionen. Visst. Att du ger egentligen hela din inkomst till en annan person som blir anställd. Och du själv kanske inte får någon lön överhuvudtaget. För att du själv ska kunna ha tid att fortsätta utveckla bolaget. Och så får man ju fortsätta så. Visst. Det är ju den vägen jag gjorde i alla fall. Och det finns ju olika vägar att gå där. Jo, men det är ju en slags förutsättning att det måste gå runt. Om man ska göra någonting bra på sikt som är hållbart så måste det ju liksom vara hållbart. Ja, men exakt. Precis. Men det kanske inte räcker. Det kanske inte är tillräckligt att det bara går runt. De flesta av oss vill nog göra någonting positivt. Vi vill gå och lägga oss på kvällen och känna att jag gjorde något bra idag. Jag åstadkom något. Det är inte så dumt. Nej. Vad har du åstadkommit? Vad har jag åstadkommit? Jag vet inte. Jag känner väl att jag inte har haft en originell tanke i hela mitt liv. Alltså en sak som händer när man läser filosofi och läser lite historia är ju att de allra flesta tankarna är ju redan uttryckta. Någonstans väldigt lite man tänker som är liksom radikalt nytt. Men jag tänker också att det kanske är okej. Det här att ägna sig åt filosofi då, som jag gör kanske inte är liksom så mycket att generera liksom radikalt ny forskning som idéer som ingen annan har tänkt. Utan det kanske handlar mer om att hålla ett visst samtal vid liv. Det gäller forskningen. Att fånga upp idéer som har uttryckts tidigare och göra dem relevanta och utveckla dem i viss mån och knyta ihop dem med andra tankar och sånt där. Sen är det undervisningen och jag älskar att undervisa. Så det är ett sätt att hålla ett visst slags samtal igång. Att väcka vissa frågor, stimulera ett visst slags tänkande och lära mig saker själv från studenterna då, som tänker på sånt som vi pratar om på föreläsningarna. Och sen är det här med att skriva böcker och delta i poddar och vara med på tv och radio ibland och sånt där. Det betraktar jag som ett sätt att hålla ett visst slags samtal i liv. Och det tycker jag att jag är ganska bra på. Det är nog kanske en insats som är värdefull också. Även om jag inte har byggt något som jag kan peka på. Liksom, någon grej eller någon app eller något som många andra gör. Och apropå nya tankar. Du har ju varit med som sagt på TV4. Du har varit med i Framgångspodden såg jag. Ja. Massa olika sammanhang på SVT tror jag också. Ja, och P1 tror jag hörde dig först i något sammanhang. Är det någon frågeställning filosofiskt som du känner att du inte har fått som du borde ha fått? Jättebra fråga. Ofta är det ju liksom lite samma. Apropå nya tankar så att säga. Ja, just det. Jag tycker jag får ganska bra frågor från journalister. Jag undrar om det har hänt någonting de senaste åren här, sedan pandemin kanske, att filosofiska aspekter på frågor har fått mer uppmärksamhet. Det kan ha att göra med Åsa Wikfors och andra liksom tongivande filosofer som har synts ganska mycket och som har liksom understrukit här att filosofiskt synsätt är ganska viktigt i många fall. Sen brukar jag prata om det jag tycker är spännande lite oberoende vad frågan är. Så jag känner att jag får sagt det jag vill säga. Men under pandemin då till exempel var jag med viss regelbundenhet i olika medier. Då handlar det ofta om beteende och sådär. Men det handlar också om normer och samhällsbygge och vad politiken ska syfta till och vad är vi ute efter. Hälsa är viktigt, minimera smittspridning är viktigt. Men det är inte det enda som räknas. Andra saker räknas också. Så människors förmåga att bestämma själva hur man ska leva sina liv. Frihet, mobilitet och möjligheten att umgås med andra människor. Det här är värden som spelar roll och de måste vägas mot andra värden. Vi låter människor göra dumma saker som att köra motorcykel eller hoppa fallskärm. Dumma inom citationstecken, du förstår. För att vi låter människor i ett fritt samhälle fatta egna beslut om hur man ska leva sin liv, även om det kommer med vissa risker och inom gränser än en gång. Och det där är något som jag tycker är liksom extremt viktigt och något som ofta faller ur diskussionen om, oavsett vad vi pratar om, AI eller pandemier eller sjukdomar eller vaccin eller något sånt här. Det tycker jag är tillfredsställande att prata om. Tycker du generellt sett att samhället är lite överförmyndande i den bemärkelsen då? Ja, det tycker jag. Under pandemin fanns ju starka röster som ville ha mycket hårdare ansats med nedstängningar och sånt här. Och det speglar, tror jag, ofta en viss auktoritär inställning som är mig främmande. Man ser samma i lite andra sammanhang också, där folk kanske i första hand vill förbjuda sånt som man tycker illa om snarare än att
hjälpa dem fatta bättre beslut. Och min inställning här som lite så här klassiskt liberal är att en bättre inställning är att ge människor resurser och möjligheter att fatta bättre beslut. När det gäller vaccin då till exempel så har vi ju det finns ju ingen lag på att man måste vaccinera sina barn i Sverige. Och skälet till det är att vi vill ge människor ett visst mått av frihet att välja själva hur man ska leva med sina barn. Så kombinerar man det med informationskampanjer och så här liksom tillitsbyggande kampanjer inom vården, barnavårdscentraler och så här. Och sen är konsekvensen att vi har en av världens högsta andel vaccinerade barn ändå, för att människor med frihet och information väljer att vaccinera sina barn. Det är mycket bättre utfall än att försöka tvinga fram vaccinationer då, med motsträviga föräldrars vilja. Så att det där är det är ett exempel och också kanske en slags analogi för hur ett bra samhälle ska vara organiserat, enligt mig. Ja, men det är superintressant, jag delar samma uppfattning, och jag har ju själv också varit lite sådär kanske emot auktoriteter, och jag märker ju det på vissa av mina barn också, att den genetiken har förts vidare, vilket är jobbigt som förälder. Men också på något sätt positivt i det stora hela, känner jag. Att det finns ett ifrågasättande och en möjlighet att våga staka ut sin egen väg här i livet, vilket väljer mening och lycka och syfte på något sätt. Ja. Man ska i alla fall välja en riktning och gå dit och se vad som finns. Ja, sen är inte det här ett egoistiskt synsätt, utan en del av det här är att lära sig ta ansvar och ta hänsyn till andra människor och hjälpa andra människor efter bästa förmåga och så där. Så det är en del av paketet liksom. Sen är tesen i den här boken då, How Economics Can Save the World, eller En bättre värld är möjlig som den heter på svenska, är ju ganska ortodox föreställning. Skrev du den på engelska eller svenska? Jag skrev den på engelska och sen översattes den till svenska av en professionell översättare och så faktakollade jag i slutändan. Just det. Så man kan läsa vilken man vill. Ja, jag lyssnar på en engelska. Och tesen där är egentligen ganska ortodox då. Det är det här att vetenskapligt förhållningssätt kan hjälpa oss leva bättre liv och bygga en bättre värld och sådär. Men det som är kanske lite ovanligt med boken då är att jag driver den här tesen för beteendevetenskaperna och samhällsvetenskaperna och nationalekonomin specifikt. Och där finns det ett väldigt motstånd på sina håll. Så folk gillar inte nationalekonomer. De tyckte om sig att vara arroganta, okänsliga och så här teknokratiska och så. Sen är ju min tes inte liksom teknokratisk, och tesen är inte så här att vi ska lämna över beslutsfattandet till nationalekonomerna, utan att vi ska ta hänsyn till den vetenskap som finns. Och här finns det en väldig massa forskning då om lycka till exempel, som vi var inne på tidigare. Det finns forskning om en sån här ödmjukhet och vad det har för värde och hur viktigt det är att ha liksom ett kritiskt förhållningssätt till sina egna övertygelser och tankar och föreställningar. Och mycket av det där är liksom värdefullt och direkt tillämpbart i våra liv. Så att det här hänger ihop lite med det andra. Jag försöker inte säga åt någon hur de ska leva sina liv eller vilka beslut de ska fatta nödvändigtvis, men jag vill ändå liksom lägga fram den här forskningen då, som folk faktiskt ägnar sig åt. För nationalekonomer och andra beteendevetare motiveras ofta av stora problem, hur vi ska lösa problem med fattigdom och olycka och bristande sociala nätverk och klimatförändringar och sånt här. De har i många fall ganska konkreta råden då som vi kan ta till oss och som ibland kan användas liksom inom företagandet. Det finns massa idéer som man säkert skulle kunna... Har du några top of mind-råd där? Ja, just nu kommer jag inte på någonting, men det finns ju en massa liksom, forskning som är relevant och som ni som är entreprenörer som är vana att tänka i de här termerna säkert kan göra någonting av. Som? Som är det, eller lägger över det på dig här. Ja, tack så mycket. Kan vi gå in i Schrödingers katt en liten sväng? Ja, visst. Det finns en låda. I lådan finns en katt. Allegedly. Jag vet inte om han är där. Är han död eller levande i frågeställningen? Ja, det här är en tillämpning av liksom ett kvantmekaniskt synsätt. Och här får jag nog nästan säga pass, för jag har dålig koll på den här kvantmekaniken. Men får man säga pass i en filosofisk diskussion? Ja, visst. Det är någonting som har hängt med sedan första början, det här, sen Sokrates, just det här om hur lite vi vet. Ja, det gjorde han. Så han fick ofta frågan så här, vad är rättvisa, vad är välgång och så vidare. Och hans poäng var ju ofta så här, jag vet inte, vad tror du att det är? Och så säger
i dialogerna så är det ofta så här, andra säger, det vet du väl vad rättvisa är. Och så börjar Sokrates ställa frågor. Då. Är det så här eller är det här eller är det det? Och sen visar det sig ofta att den som var helt säker på att han visste vad rättvisa var inte alls har någon som helst uppfattning om detta. Så att ett viktigt tema i den västerländska filosofiska traditionen är det här, allt som vi inte vet. Och detta dyker upp också i modern forskning. Så ett av kapitlen i boken handlar om det här med ödmjukhet och just den här medvetenheten om vår kunskapsbegränsningar. Det är någonting där vi ofta brister. Vi vet mindre än vi tror att vi vet generellt. Vi överdriver liksom, hur mycket vi kan om olika saker. Och det där är helt centralt, tror jag, i olika sammanhang om vi vill undvika saker som broar som kollapsar och rymdfärger som exploderar och företag som kraschar och relationer som går under och så vidare. Att det här med överdriven tilltro till våra förmågor är en faktor. Vad är motsatsen till framgångsfaktor? Det är liksom en källa till misslyckande över hela liksom, den mänskliga, alla mänskliga aktiviteter. Men det är där det krävs perspektiv. Ja, det där det krävs perspektiv. Och förmågan att säga, jag vet inte. På sina håll är det skämsigt att säga, jag vet inte. Det finns företag där man inte får säga det. Man måste alltid veta. Och har man den normen då, norm som går ut på att man alltid måste ha svar på allt, så betyder ju inte det att människor omedelbart kan allt om allt. Vad det betyder är att människor lär sig att hitta på och låtsas som att de vet när de inte vet. Ja, och ljuga. Precis. Blir det bättre då? Blir det bättre flygplan byggda? Om jag tror inte det. Skaran sitter och blåljuger om allt de vet. Det är klart att det inte blir. Och det är väl lite problemet med, som vi var inne på tidigare, ett auktoritärt styre. Ja. Att man vågar inte säga nej, det är inte klart, eller nej, då säger man ja, det är klart. Visst, och den här möjligheten att, alltså toleransen för att framstå som löjlig. På sina håll så blir man lite bespottad och beskattad om man säger att jag inte vet. Men att ha ett företagsklimat, eller ja, ett klimat i familjen hemma eller överallt, där man kan säga, jag vet faktiskt inte, men jag kan slå upp det, är extremt värdefullt. Och det är också någonting som man kan lära sig lite av den filosofiska traditionen, att väldigt mycket är svårare än man tror. Alltså, det är ju ofta mer komplicerat. Och mycket av det vi är helt övertygade om har vi inga speciella grunder för. Så det är värt ibland att stanna upp och fråga, vet vi verkligen det där? Har vi koll på det här? Är vi säkra på att det är på det här viset? Och där går liksom filosofin och forskningen lite ihop då, för filosofin väcker de här frågorna och forskningen visar att det här är faktiskt någonting som händer i många miljöer och någonting som genererar en väldig massa problem. Och det är ju intressant för att en del tror att man behöver veta allting för att kunna fatta ett beslut också. Exakt, och det är ju ett totalt misstag. Alltså för det första så är det ju inte möjligt att veta allt, det går ju inte. Men ett tema som dyker upp i managementlitteraturen men också inom den här forskningen då, är att det är ofta viktigare att veta var gränserna går än det är att kunna allt. Så han som startade IBM då, spektakulärt framgångsrikt företagsledare förstås, han sa så här att jag kan inte så mycket, jag är inte så smart, men jag är smart här och där och jag håller mig i de områdena. Så insikten där är att man behöver inte kunna allt för att starta IBM, men vad man behöver veta är var gränserna går. Om du får uppdraget att göra något som du verkligen inte kan, så är knepet att säga, du, det där kan inte jag vet inte, men låt mig hitta någon som kan och lägga över det på dem då istället. Och det där är svårt. Många av oss är liksom tränade på högstadiet, gymnasiet blir man ofta mobbad om man säger fel eller inte kan eller inte är bäst på allt och sånt där. Så många av oss har nog lärt oss att vi är tvungna att spela med och kunna allt och så här. Då kan det vara en befrielse att säga att jag vet inte. Det är jättebra och det här är något som vi kan pröva liksom allihopa hela tiden, att säga jag vet inte. Så vägen till framgång är att våga göra bort sig, våga ha fel, våga säga pass, våga bara köra lite. Att erkänna sina begränsningar. Jag tycker jag såg det här tidigt i undervisningen då. När jag började undervisa på universitetet så var jag bara obetydligt äldre än studenterna på kursen. Och då kände jag så här att jag måste ha svar på allt. Jag är väldigt stressad. Imposter syndrome deluxe. Ja, precis. Och så någon gång så hittar jag på något och så visar det sig att det var fel och då tappar man ansiktet och det blir pinsamt. Det tar lång tid liksom att hämta sig om man har stått och sagt något som är liksom helt fel. Så jag insåg ganska snart att om man får en fråga som man inte kan så kan man alltid säga så här, ja, för det första ska man säga vad tror du? För att när folk ställer en fråga så har de ofta en bild av ett svar. De är ofta
ganska glada om de får tillfälle att lägga ut texten lite och så kan man diskutera vad de sa. Men det andra man kan säga är att säga, men du, det vet jag inte, kan inte du slå upp det? Eller jag kan slå upp det och så kan vi komma tillbaka till det nästa gång. Och det där är normalt så tappar man inte ansiktet om man säger så här, man får mer respekt om man erkänner gränserna för sin kunskap än om man låtsas att man kan något som man inte kan. Så det här är också något man kan ha med sig. Det gäller inte bara i undervisningen tror jag, utan i alla möjliga olika sammanhang. Ja, men det är väl ledarskapsmetodik också, och lite inom så här psykoterapi. Ja, om man nu använder det begreppet. säkert. Och det här är extremt viktigt, framförallt om man är företagsledare då. Om det kommer nya medarbetare, det kommer nya styrelseledamöter eller vad det kan vara, så känner de kanske av vad det är för kultur på plats och man kan säga att man är osäker eller ställa frågor om saker man kanske borde veta och sånt där. Om man då som företagsledare eller styrelseordförande sätter tonen och säger att jag vet inte, vad tror du? Ska vi slå upp det här eller ska vi sätta någon på att ta reda på hur det ligger till eller någonting, så kan man signalera för hela gänget att i den här miljön är det okej. Det finns ju spektakulära... Men det gäller ju då att uppmuntra alla att inte bara säga jag vet inte och sen gå vidare också. Ja, nej, men precis, man måste ju fånga upp det. Så att man inte bara ser det som en, så att säga, en dodge. Ja, nej, att säga jag vet inte är ju inte slutet, det är ju början på ett samtal. Det finns ju spektakulära exempel på motsatsen. Så Elon Musk, det är lätt att skratta åt honom, så här, men han är ju på Twitter ibland och pratar om tekniska lösningar, hur saker och ting är organiserade. Och så dyker det upp någon ingenjör då på Twitter och säger att nej, men det är jag som jobbar med det här och det du sa nu stämmer inte för att vi har implementerat det på ett lite annat sätt och lösningen ser ut så här. Och vad Musk gör då, eller vad han har gjort i alla fall några gånger, är att han sparkar personen på plats. Vederbörande får kicken via Twitter. Och vad händer då? Betyder det plötsligt att Elon Musk har rätt om allt? Det är klart att det inte gör. Det enda som händer är att folk slutar säga emot. Och då har man etablerat en kultur, det räcker med att man gör det 3 gånger, så har man etablerat en kultur där ingen någonsin säger emot. Och det är ju en katastrof på sikt. Så det är en annan grej, det är en relaterad poäng, men det är lite annorlunda det här att erkänna att man har fel när man har fel. Och tacka den som kommer med invändningar snarare än att ge dem sparken. Också någonting man kan göra som företagsledare eller entreprenör eller styrelseordförande, att tidigt, tydligt signalera att man välkomnar mothugg. Att man blir tacksam om folk säger emot eller rättar en eller ber en omvärdera eller påtalar att man kanske gjorde något dumt. Smarta ord för en stark företagskultur. Ja, jag tror det är extremt viktigt just att man tillåter, att man har högt i tak, att man tillåter den här sortens samtal. Och det är inte ett hot mot din auktoritet utan tvärtom. Det är en osäker person som inte tolererar att någon säger emot. Att vara duktig, att verkligen ha koll, att vara trygg i sig själv. En del av detta är att man kan hantera motsättningar och mothugg och faktiskt ibland kunna erkänna att man har fel. Våga vara osäker. Ja, att våga vara osäker och inte veta. Medarbetare uppskattar också förtroende. Om du säger så här, jag vet inte, men det är du som har jobbat med det här, jag litar på dig. Vilken grej att få höra som medarbetare. Då blir jag extra noga med att se till att jag har på fötterna. Om jag vet att du litar på mig. Snarare än om du säger att jag är en jävla idiot som inte fattar något som jag faktiskt har jobbat med under lång tid. Ja, du förstår. Exakt. Erik, det har varit ett långt, härligt samtal. Om man är mer nyfiken på filosofi, var tycker du man ska börja om man är liksom ny där? Det finns ju jättemycket bra filosofiska böcker. Så är man intresserad av lycka så tycker jag man ska gå direkt till källorna. De här stoikerna är ju spektakulära. Alltså man kan läsa Aristoteles, man kan läsa Nietzsche. Sartre är ju kul som helst, alltså Camus. De kan ju vara lite halvtunga de här böckerna, en del av dem. De är ju skrivna med gammalt språk. De är ofta lättare än man tror. Det är som att läsa Shakespeare eller något sånt där. Om man aldrig har läst Shakespeare så tänker man det här kommer vara jobbigt liksom. Men så börjar man läsa så visar det sig att de är klassiker av ett själv. De är ofta välskrivna och så där. Sen finns det ju en väldig massa bra podcasts med duktiga liksom, professionella filosofer som pratar på ett tilltalande sätt. Så det är ju en bra ställe att börja. Sen finns det ju så populärvetenskaplig litteratur och det är ganska mycket filosofi i min bok. Men det finns också andra filosofer som har skrivit för en bredare publik om det goda livet och världen och vetenskapen. Och så beroende på vad man är intresserad av så kan man hitta liksom en filosofisk ansats till något.
Säg att du är intresserad av Schrödingers katt, du är intresserad av fysik. Ja, det finns ett antal olika filosofer som har skrivit om vad det betyder, de här senaste utvecklingarna inom fysiken. Så kan man börja där. Jag tror man sitter och bollar med ChatGPT. Ja, kring filosofiska vad som formuleringar. helst kan hända. För ChatGPT bygger ju på ganska stor Ja, men du kan ju fråga ChatGPT, vad är Nietzsches då? Liksom, ja, just det. tematiska Svaret kommer att sammanställning. vara hit or miss. Du kan få precis vilket svar som helst för att det finns så mycket dumheter. Folk säger så mycket dumheter om Nietzsche. Och vad ChatGPT gör är att den försöker integrera liksom den text som den har tillgång till. Så att det kan sluta precis hur som helst. Jag tror faktiskt att traditionella böcker är ett bra ställe att börja, för de är kvalitetskontrollerade på ett sätt som ChatGPT inte är. Och att de är liksom några år gamla spelar ingen roll om det gäller idéer som har hängt med sen Aristoteles eller någonting. Jag tänker på en av de mest framträdande internet-citatfilosoferna. Det är väl han, Jordan Peterson nästan. Han är ju psykolog. Han är psykolog, men han hänvisar ju alltid till Jung. Ja, är man intresserad av filosofi ska man inte läsa honom. Man ska inte heller läsa de här forskarna, Richard Dawkins och Neil deGrasse Tyson och dem. Tyvärr är det ofta så att den som är duktig på vetenskap är helt övertygad om att de är lika duktiga om filosofi. Och min erfarenhet i vilket fall är att de inte kan mer än mannen på gatan och ibland kan mindre, men de är så självsäkra att det låter som att de vet. Så är det just filosofi man är intresserad av så ska man läsa filosofer. Och det finns många jätteduktiga alltså som man kan utgå ifrån. Det är i och för sig en bra insikt detta, att det finns väldigt massa charlataner. Det finns väldigt många som vill sätta på sig guruhatten. Ja, och så precis. Och på alla det sociala tror jag, plattformar. guruhatten är alltid en varningsflagg. För att den idén är lite i strid med den här grundläggande filosofiska kritiska ansatsen. Att man ska välja själv, fatta sina egna beslut, ta hänsyn till liksom all evidens och bestämma sig själv för vad man tänker. Så den som framställer sig som en guru eller som behandlas som en guru, det tror jag man kan använda som en röd flagg. Undvik dem. Jag tänker på Life of Brian, den har du väl ändå sett? Ja, om man är filosof gillar man Monty Python kanske. Eller torr engelsk humor. Visst, i vilket fall min generation. Ja, men där har du ju många såna där profeter som står där och ute på torget och säger olika saker. Och så Jesus Kristus eller Brian då, som han hamnade väl där också. Det här med följare tycker jag är intressant. Alltså de som skapar sig liksom som blir en guru. Som och det är ju en rak parallell till det samhället vi lever i nu med sociala medier. Där följare är mätpunkten av framgång. Egentligen. Och det tycker jag nästan är en annan sån här varningsflagg. Alltså ha väldigt många följare. Framförallt de som har en svans. De som följer efter och liksom aggressivt attackerar kritiker och så här. Det är en röd flagg. Det är ett tecken på att man inte är speciellt. Någon typ av kult-following där nästan. Ja, om jag fick en svans på sociala medier så skulle jag skämmas alltså. Det vore ett stort nederlag. Så att det är en annan röd flagg. Undvik de som har många följare och svansar och sånt där. Ett tecken på filosofisk framgång för det här poddavsnittet är att vi har så få lyssnare som möjligt. Att vi hamnar in någonstans i det filosofiska skåpet. Ja, just det. Perfekt. Erik, tack som fan för att du kom hit. Supertrevligt att vara här, Robert. Jätteroligt. Tack.